Ja, kära vänner. Minsann. Vi har kommit till mitten på en vecka. Inte vilken mitt på vilken vecka som helst. Utan mitten på den mest händelserika veckan i myshistorien. Och det är ju en lång historia nu och åren går ju alltså. Och det verkar på något vis ändå som att vi får måluppfyllnad. Lite blygt sagt kanske va? Fantastiskt. Och det handlar om opinionsbildning. Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor ska släppa sina känslogrundande värderingar och konstatera att verkligheten är kanske inte riktigt vad som har förespeglats dem för människor. Alltså nej, det är något annat alltså. Och, det här bygger ju någonstans på en stingoperation. Världens genom tidernas största folkbildningsprojekt. Alltså. Det handlar om reflexiv kontroll. Det handlar om att skapa opinion i en viss given önskad riktning från att nå synergieffekter med parallella perspektiv som utvecklas i vår omvärld. Det moderna kriget, beståndsdelarna där, informationshantering. Och då kan man ju kanske tycka då att det kanske inte var en sådär jävla briljant idé det här med att så att säga, lägga alla ägg i samma korg på så vis att ett ägg tycks vara lite mera känsligt på något vis. Alltså att lägga det under så man tyngder av de andra äggen på något vis. Ja, det där verkar lite tokigt. Det är lite sprucket skal också kan man säga. Så det fanns någon möjlighet att slå in någonting i det här skalet och börja bryta där i den där sprickan. Det där var väl lite dumt kanske, ja, att ha använt Twitter på det sätt man har gjort. Alltså, det här med att skicka meddelanden och styra opinionen då. Och sen kommunicera det internt då på samma plattform när motståndet får vantarna på den här plattformen. Det vet inte jag om det var kanske sådär jätte. Det är bra gjort alltså. Eller smart kanske. Eller också så fanns det kanske inga val rent utav. Det här kanske var äldre. Det här kanske var ax och gammalt. Sen gammalt tillbaka alltså. Det här med covid och ursprunget och ja, vacciner och propaganda kring det här. Valkontroll och störningar, målsättningar. Undertryckande av verkliga skandaler som skulle få politiska effekter om de kom ut medialt på något vis alltså. Det är inte så lyckat heller alltså. Och det här med att skapa narrativ alltså på falska grunder helt enkelt, det verkar ju tämligen misslyckat i det här läget. Ja, det verkar ju det. Verkar inte rent ut sagt jävligt korkat i det här läget. Ja. Och tappar man då kontrollen över det här jallarhornet då så ja, då är det faktiskt storstädning på gång. Det är riktig storstädning. Och på något vis verkar det vara så att man har samlat ihop det här för att komma och få till ett riktigt fyrverkeri så här. Och, ja. Och det här fyrverkeriet. Ja, det ser faktiskt ut att kunna bli den jul. Vi ska fira år. Nåja, hur som helst. Nu är det alltså piglördag och onsdag och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja.
Det där är ju jättefantastiskt alltså, tycker jag. Det måste jag säga. Den något teatrala inledningen till trots då. Så vi börjar lite stilla flytande då. Vi har en bild på min Facebook-sida på en tyfonubåt, ja. Det har den här jakten på röd oktober, den här Mark Rame som är en politisk officer, Ivan Putin där. Den hade stealth-förmåga. Marin sådan alltså, den gick inte att lokalisera sig där väldigt lätt. Den var väldigt tyst då. Ja, det verkar som att det har med saker. Men det var ju de människor som, ja, så att säga, trodde på kalla krigkulissen där också, även i Sovjetunionen. Alla var inte korrumperade, även om en hel del faktiskt var det, alltså. Märkligt nog, märkligt nog. Vi kommer tillbaka till den historiska aspekten om det här kring, ja, första världskriget tar vi lite fasta på idag också faktiskt. För det är inte alls oviktigt det här med att känna till hur det låg till. Det står någon bok här bakom, eller ligger, tror jag faktiskt. Den är ganska stor, alltså sådär. Så, det är bra att kunna det där faktiskt. Och, det här med Österrike, Serbien där. Konstigt. Ja, hade lite med järnvägar att göra där, va? Jag tror det. Jag tror det. Ja, men först och främst ska jag, ursäkta, börja med att tacka för allt ni gör. Alltså, det är ni som är förändringen i omvärlden. Det är inte jag ensam som driver det här alltså, utan det är ni som utgör den förändring vi tillsammans vill se i omvärlden, och det gör ni fantastiskt bra. Så ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Jättebra. Att ni följer underpoddar och kanske sätter er in i de här diskussionerna som uppstår. Det är ju liksom viktigt. Det är inte riktigt lika viktigt det här med att slänga ur sig, ja, lustigheter, även om det kanske ligger nära till hands. Visst, man måste få skämta, så är det ju alltså. Men nu har vi, så att säga, bråda tider, det lackar mot jul helt enkelt, va? Och därför har vi lite rött på oss idag också, dagen till ära sådär. Ja, men jag har svart under och så är det svart i sinnet som vanligt. Det här dunkla, bistra, kärva liksom. Ja, men ni vet ju hur det är, alltså. Man måste ju hålla på traditionerna i någon form i alla fall. Det är trevligt det här med att alltid ha det som man alltid haft. Va? Ja, det där är speciellt. Alltså, de här reaktorerna ombord på de här ubåtarna, de är ju något mindre än Ringhals, har jag fått för mig. Jag är inte riktigt säker, men de är lite mindre i alla fall. Va? Man stoppar inte in hela Ringhals inuti den här ståltuben. Alltså, det gör man inte. Det får man inte plats med. Det är någonting som är konstigt. Men ändå har den producerar rätt mycket energi, alltså, sån där. Det är lätt överskattat eller underskattat, ska jag säga. Det är så. Och det kanske är en del av den här ekvationen. För någonstans, om det här nu ska kulminera upp, så behöver vi ju ha någon form av övergångsperiod här också. Ja, vi snackade om det där med regleringen av älvarna. Det måste ju ta sin tid alltså, det här också. För annars blir det kaos, va? Och då kommer det alltid en massa hurtiga, ambitiösa typer som tycker att det här med krigsherre verkar vara ett bra jobb alltså. Ja, det är mycket med det där nu. Det är mycket med det där. Men vi har en hel del att prata om idag, skulle jag vilja påstå. Och ja, vi kan väl börja prata lite USA, för vi har ju sagt det under evärdliga tider nu, att USA är ju, så att säga, en momentskapande fråga inrikespolitisk, alltså det är en geopolitisk momentskapande fråga, och företrädesvis handlar det här om det här valet då, som, ja, först och främst då kanske 2020 där i november, men även då kanske 2016. Det där verkar lite konstigt alltså. Hur länge sedan är det man började med det här folkbildningsprojektet och planera för det egentligen? Hur är det med det med den där Barack Obama som utsåg Michael Flynn två gånger alltså? Det där är ju jävligt märkligt. Ja, det är mycket som är konstigt med det där.
Och tänk så här, Donald Trump, han har ändå så att säga rent förtroendemässigt, prestigemässigt panta in sig ganska hårt nu, får man säga då, i en box där. Alltså, det vill nog fan till att det liksom går som det är sagt i rätt många av sig. Det får inte bli allt för grova felskjutningar här, alltså. Det får inte bli det. För då blir det svårt att ro hem det här helt enkelt. Och jag tror någonstans att det här utspelet med Barack Obama och det här med, det kommer inte se bra ut om inte det liksom finns någonting att säga i den frågan. För det är ju trots allt så, det har han ju gått ut med det här. Och det här utspelet med 9-11 och det här. Ja, det är ju något som är väldigt, väldigt märkligt. Mm. Det är ju något som är väldigt, väldigt märkligt. Men det är som sagt, de juridiska systemen är ju konstruerade också för att upprätthålla det här systemet, som på mekaniska grunder gör allt färre människor allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är ju rent mekaniskt, monetärmekaniskt alltså. Och det tror jag vi har pratat om lite grann med skuldmättnad och sådär. Och nu cirkulerar ju de här klippen som ni har förtjänstfullt tagit ur föreläsningar och sådär. Och det kan ju vara, det är inte bara kan, det är en jättebra idé att göra på det här viset. Alltså för att få överskådlighet på politiken eller på pedagogiken i vart fall. Och ja, det är klart att man är inte lika förhärdade mysare som ni, eller mysfits då. Så ja, det är ju det där. Det är ju det där alltså. Man pallar inte att sitta i början i flera timmar. Det tar några år att komma dit hän alltså. Och det tar ju några år beroende på att det är en hel del grejer man faktiskt måste känna till och kunna, för att kunna skaffa sig referenser för nya signaler och så vidare. Det här är fantastiskt. Och det här verkar ju bli en fantastisk jul. Och det här med att man nu har satt och schemat för en stämningstalan då mot Maricopa County från då Kerry Lake. Och ja, det blir framåt julafton nästan det här. Det är ju liksom, och det kommer ju naturligtvis att bli någon form av presidentsfall där i det här fallet. Och ja, det verkar ju jättetokigt. Det finns ju många olika saker just nu som det finns flera sådana här som kommer nu här. Konstigt. Och det här med, ja, men annars igen så körde man ju igenom Federal Reserve Act. Den körde man ju igenom där, ja, dagen innan julafton då. 1913. Det verkar vara lite grann att man sätter lite, ja, särskilt värde i den här optiken liksom, att om vi inte ger igen för gammal ost så visa att det faktiskt är möjligt att göra så här. Ja, det verkar ju precis som man vill förmedla bilden av att det kan ju möjligen ha gjorts förut då, när inte den avgörande delen av kriget var lika teknologiskt välutvecklat då. Ja, kommunikationsrörligheten var ju bland allmänheten något mer begränsad, utan det var ju liksom mera top to bottom då. Det rörde sig inte så mycket åt det hållet. Det fanns inget sätt att kommunicera, masskommunicera på så i snö. Man fick ju gå till en granne i taget, noga räknat, och berätta saker. Och ja, man hade ju sådana som Krösa Maja och sådana som skötte opinionsbildningen på den tiden alltså. Men det vart ju aldrig sådana påtagliga effekter att det nådde ut över några större befolkningsmängder. Det fanns ju inget, inte någon sån här Krösa Maja-fackförening liksom, som kunde bestämma hur man skulle hålla huvudtemat och inriktningen på folkbildning. Det fanns det ju inte. Så det blev lite spretigt hit och dit, kan man tänka. Däremot så hade man absolut under krigen och sådana här, det kom man ju på att frisersalongen till exempel i allmänhet, kanske damfriseringar i synnerhet, var ett sånt ställe man ofta skulle hålla koll på då och kontrollera lite grann. Ja, det här med spionverksamhet speciellt. Jag tror vi kommer tillbaka till Mata Hari idag också. Det där är ju lite latch och konstigt där. Det är lite Garbo. Fanns en operation Garbo där.
Harry Winter, ja. Han var Stellan Bojerud och de här, Bosse Hugmark och de som skrev det där. Ja, slut på kalla krig det där. Mm. Det var ju det. Soldater under 13 fanor, Astrid Lindgren, Karlsson på taket, ja. Mm. De här grejerna verkar komma tillbaka hela tiden nu. Och det kan man ju tycka är märkligt, men kanske inte är så jävla märkligt ändå. Ja, jag vet inte. Mm. Någon verkar ha tänkt till duktiga tag, alltså. Ja, och eftersom det här verkar kulminera på något sätt så, ja, det verkar som att de här starka opinionsbildningsrösterna som vi har haft. Mm. Anders Lindberg, han verkar lite ja, stukad, alltså. Mm. Dick Harrison, han har ju ofta hållit fanan högt och hållit sig runt Söderköping och såna här grejer i olika kultursammanhang och sprungit runt där i någon jävla munkkåpa och haft sådär på Söderköpingsdagarna där och lallat och haft sig. Mm. När han inte sitter i På spåret och sådana där grejer, alltså. Jag vet inte, vad är det där för lirar egentligen? Är det något, det verkar konstigt, alltså. Mm. Och, men nu verkar det precis som att det, ja, det har nått en station, alltså, nu. Det är slut på något vis med det här. Och något nytt verkar stå för dörren här. Och man, mycket kan man väl säga om Dick Harrison, men han framstår ju inte i sin apparans då som någon sån här väldigt finanstekniskt genialisk typ. Nej, det gör han inte, alltså. Och ändå måste man ju säga att det här valutafinansiella systemet som finns idag måste ändå anses vara av tämligen betydande värde. Mm. För analysens skull, alltså. Skuldmättnad är ju inte så att den... Det är ju liksom själva kärnpunkten i allt det här. Mm. Och då måste man väl ställa sig frågan hur det kommer sig att Dick Harrison ens kommer på en idé med att göra en analys av det historiska, geopolitiska, ekonomiska läget i dagens ljus. Varför kommer han på det här nu, liksom? Ser han inte att, jag vet inte, det har ju varit Nobelfester och grejer, men han ger sig på det ändå. Han ger sig på det ändå, alltså. Mm. Det är lite som en tandlös varg eller sådär, liksom. Hur farligt är det egentligen? Utan en jävla gadd i käften. Jag vet inte. Man gör det lika förbannat. Är det frivilligt? Ja. Kanske inte är det, alltså, nödvändigtvis. Det skulle kunna bero på annat om man så säger, alltså. Och maken till medialt intellektuellt självplågeri har nog inte tidigare synts till som när han nu belyser sin, vad som förefaller vara, bottenlösa oförståelse för rudimentär monetärmekanisk fundament, alltså, och införandet av BIS samtidigt här. Ja, det där är svårt att ta som någonting annat än en tack- och avskedsföreställning. Det måste man nog fan säga. Han skriver så här i dagens Svenska Dagbladet. Den före detta centralbankschefen Ben Bernanke tilldelas i år ekonomipriset till Alfred Nobels minne. Ja, väl att märka tilldelas han inte priser för sin gärning som bankchef. Nej, det gör han inte. Utan för sin forskning om den stora börskraschen 29. Ja, när morgonintressena då tog bort likviditet från marknaden här så. Mm. Och den påföljande världsdepressionen på 30-talet. Mm. Var det inte samma visa där vi någonstans 1907-1909 som ledde fram till införandet av Fed? Var det inte så? Det var väl det, va? Ja. Och där 7, var det inte någon form av revolutionsförsök där i bakändan på rysk-japanska kriget som finansierades av... Just det, var morgonintressena också, ja. Det var ju samma gäng där, ja. Det verkar sitta ihop geopolitiskt om man uttrycker sig lite blygsamt. För jag pratade om det här med Takahashi till exempel. Den där finansministern där, ja. Mm. Vi har ju de där japanerna, de där kejsarna, ja. De verkar lite hårt knutna till Sverige. Rent av kanske till stålindustrin.
Jag vet inte. Men de kanske lärde svenskarna att göra samurai. De verkar vara duktiga metallurger där i. Lite italienarna också. Var det inte Toledo stål där också? Så. Jag vet inte. Inte blötjärn direkt. Det var legeringar där också. Vanadium och såna grejer. Olika härdmetoder och sånt. Jag vet inte. Konstigt. Ja. Och det här är ju lite speciellt alltså. Den i ämnet obevandrade undrar därför, eller därvid självfallet, varför katastrof och vad Bernanke menar att vi kan lära oss av den här då. När bröt krisen ut och vad orsakar den här egentligen då? Det datum som brukar pekas ut som början på eländet är alltså den 29 oktober 29. 29-29 för numerologerna alltså. När de amerikanska börskurserna föll kraftigt i världen. Överoptimistiska spekulanter har vant sig vid ständigt stigande kurser. Och många aktier var övervärderade. När kurserna kollapsade och investerarna inte kunde betala tillbaka vad de lånat för att köpa aktier spred sig osäkerheten. Börsnedgången utvecklades till en allmän ekonomisk kris. Men varför blev det så då? Vad var det som var så osunt med det sena 20-talets amerikanska ekonomi? Ytterst menar många forskare att det rörde sig om en överproduktionskris. Alltså, aha, det var ett överutbud alltså, eller en underefterfråga. Och det kan man ju säga i någon mån stämmer. Man har dragit bort likviditeten från marknaden då, då. Folk har inga pengar. Bankerna lånade inte ut till exempel. I det här. Man minskade den cirkulerade penningmängden. Koordinerat. Då blir det väl svårt att hålla igång det där. Gör inte det? Det känns som det skulle kunna bli det i alla fall. Ja. Det där är ju liksom... Ja. Det här med överutbud och underefterfråga och sådär. Det kanske man kan vända på de där ganska ofta och så kommer man fram till svaret direkt. Det är inte jättesvårt alltså. Ni ska prova det lite själva så här, och leka lite med de här orden. Det handlar mycket om ord, för ord styr tankar i de här sammanhangen rätt så rejält skulle jag vilja påstå. Och det är kanske bra att minnas. Möjligen kanske, jag vet inte. Ja, fabrikerna producerade fler varor än det fanns kunder till. Ja. Alltså fick fabrikerna problem när deras produkter inte kunde säljas. I nästa skede spred sig krisen till råvarusektorn. Jag ser där, ja, inklusive jordbruket. USAs industriproduktion halverades mellan 29 och 32. Ja, 31 som sagt infördes BIS. Man behövde de här tillväxterna. Alltså. Man gick från guldmyntfot till skuldmyntfot i princip. Då. Hur var det egentligen det där? Vad sa han... den där Felix va? Så eller kanske. Vad sa han då? Det var tre saker som skulle uppfyllas va? För att det skulle bli någon fart på världsekonomin. En var väl då min gamla käpphäst helt enkelt. Det var Krygers imperium där. Alltså, det måste liksom rasa ihop då. Och sen var det någonting med tyskarna också. Det tyska banksystemet måste reformeras. Den reformatorn hette Just det. Han var ju då liksom mentor åt den här Hjalmar Schacht i det här. Och, han heter Wallenberg, ja just det. Det gjorde han, ja. Så var det något mer där. Det var ju väl brittiska pundet som måste lösgöras från guld. Det måste gå från guldmyntfot till skuldmyntfot, va? Som principiellt värde helt enkelt. Ja, då skulle du ta fart igen. Dick har missat de här delarna. Det är ju konstigt alltså. Vilken osis alltså. Ja, det vet jag inte faktiskt. Och omfattande arbetslöshet är där alltså. Som en direkt konsekvens. Eftersom USA hade efterträtt Storbritannien som världsekonomisk motor spred sig krisen fort till övriga kontinenter. Ett av de värst drabbade länderna var Tyskland då naturligtvis, vars återhämtning efter första världskriget i hög grad varit beroende av amerikanska pengar. Ja, de här bankerna alltså. Ja. Hur var det egentligen? Gnällde inte Hitler väldigt mycket på den här tändstickskungen som han sa i något tal där? De här Tysklandslånen. Som han fick ett borgensåtagande på, ja.
Då blev man så glad så han sköt sig. Ja. Det var någonting, och så var det konstigt alltid med skandinaviska banken och de här grejerna också. I de här sammanhangen. Det hängde liksom lite ihop med annat det där. Ja. Dagens Facebook-sida innehåller en hel del grejer som sitter ihop, noga räknat alltihopa. Det gör ju ofta det, men nu tror jag det är mer tydligt än tidigare då, om jag säger som så. Ja. Eller som vi också plägar säga, den mest händelserika veckan hittills. Ja, det kan man ju säga är den, så att säga, transparensen som, ja, råder då, eller blir allt mer påtaglig. Och det här med, varför spred det här sig? Var det då liksom på något vis så att det var något gammalt arv sedan första världskriget som handlade om strategiska naturresurserna och kontrollen över de här naturresurserna. Mm, verkar vara det liksom hela tiden. Det hade, Ryssland hade något med det också att göra, har jag för mig. Det hade lite med första världskriget rent utav att göra. Ja, vi kommer tillbaka till det. Ja, och... ja, det här var ju en tråkig historia. Alltså. Och Hitler där, han hade väl kanske aldrig kunnat göra det här, eller köra det här racet överhuvudtaget utan det här befolkningsmässiga missnöjet. Och en grej som man kanske ska komma ihåg, det är den här fruktansvärda inflationen alltså som ägde rum. Mm. Just det. Men var det inte liksom, satt inga sådana här... kontrollkommittéer då liksom, ja, under det här interregnum kallar man det för då, den här mellankrigstiden, alltså det som börjar med det här dåligheterna efter Versailles direkt och sen så byggdes det då upp där, men det skets ju lite grann, det började med Ölhalskuppen och sådär, men det var ju samma gubbar bakom redan då, men det gick inte så bra va, då fick man göra omtag på det där istället, därför blev ju fängelsestraffet på Landsberg tämligen kort där för statskupp med 4 döda poliser och så vidare. Det var ju det liksom, ja, Emil Morris också som satt där och skrev åt Hitler, ja. Ja, han som blev hedersarie då fast han kallade sig för jude då, lite sådär, redan där lite löjets skimmer över hela den här grejen. Ja, man vet ju aldrig. Ja, hur det fungerar sånt där. Ja, när... Ja, det fanns emellertid fler orsaker till att just denna depression blev ovanligt allvarlig. Folkökningen hade resulterat i att det aldrig tidigare funnits så många arbetsföra män och ogifta kvinnor som var beroende av jobb i fabriker och på kontor. Alltså blev arbetslösheten större än under tidigare ekonomiska svackor. En annan starkt bidragande orsak var av handelspolitisk natur. Staterna agerade kortsiktigt och egoistiskt. Tullmurar restes gentemot omvärlden för att skydda de egna nationernas företag, vilket fick till följd att antalet kunder reducerades ännu mer. Ja, ja, gud, sjöprishandel har skapat mycket välstånd. Mm, det producerar väldigt mycket handel framför allt. Alltså. Det kanske man ska fundera på i det här sammanhanget. Alltså. Mm. Produktionen är ju produktionen liksom. Mm. Och i sig så skapar inte handel någonting, det fördelar bara. Det ska man nog minnas också i dagens läge. Även om man hör ett annat mantra från de höga elfenbenstornen då. Mm. Ja, jag vet inte egentligen om Dick har missat de här grejerna helt eller vad det beror på som sagt. Ja. Ja. Och ja, som sagt, radikala politiska experiment för att finna en väg ut ur mörkret. På vissa håll, som i USA under Roosevelt då, som delade ut det här kyskhetsbältet då, sköna dollarns kyskhetsbälte då, oskulden, satsar man då från statens sida enorma summor på initiativ som syftar till öka arbetstillfällen och köpkraften. I andra länder medförde krisen ett uppsving för totalitära rörelser, ja, med den nazistiska maktövertagandet i Tyskland 1933 som värsta exempel. I Sverige utmynnade krisen i den berömda kohandeln mellan socialdemokrater och bondeförbundare. Mm. Ja. Det är ju lite konstigt. Mm. Eller inte så konstigt kanske. Det är ju, ja, halvkonstigt däremot att det här kommer nu. Är det jul redan, tänkte jag.
faktiskt. Ja, faktiskt är det det snart. Initiativen till att ordna nya jobb i enlighet med de ekonomiska teorier som brukar förknippas med John Maynard Keynes, som jag tycker om, ja, hade utan tvekan viss effekt, men forskarna är oeniga om hur stor. Ja, efter några år svängde konjunkturerna visserligen upp, men det följdes av nya nedgångar under 30-talets andra hälft. Alltså den verkliga återhämtningen lät vänta på sig till andra världskriget, när behovet av vapen och förnödenheter fick hjulen och så. Det är bra med krig, alltså jag vet inte, Dick han är, ja, han kanske har tagit sig än för mycket till julbordet, alltså jag vet inte, tidiga julborden alltså. Vad beror det här på? Hör han inte hur det låter? Jag vet inte. En bitter lärdom från 29 års börsdebackel är alltså att vi människor riskerar att förvärra katastrofen efteråt när kurserna redan dalat och vi försöker rädda världen, eller rädda det som räddas kan. Alltså. Ja. Och på just denna punkt borde det alltså inte vara svårt att undvika en dumhetsrepetition. Ja, det beror ju på om man tar hänsyn till vad pengar är eller om man bara fokuserar på vad pengar gör. Det är ju liksom lite av dilemmat för Tricky Dick här, va. Och han är ju liksom, ja, intellektuell billighetsminister big time. Och han har ju ingen lust att framställa sig som det, även om man ställer upp på spåret då, verkar sig fan med fullkomligt efterbliven alltså. Ja. Jag vet inte, fan var inte Dahlgren med i samma repa som honom någon gång. Det hade jag inte kommit ihåg. Jag såg några sådana där, men ja, det kommer jag aldrig ihåg. Det hade jag velat se alltså. Mm. Det låter som de två skulle komma sådär överens med blandad framgång, skulle jag säga. Som personlighet betraktat. Alltså. Nu har jag bara pratat med Tricky Dick några gånger. Så där, men... Och mest på mejl, ska jag säga. En gång i verkligheten ordentligt. I Söderköping just. Mm. Men jag vet ju inte. Dahlgren har jag pratat med några fler gånger, kan jag säga. Mm. Det har jag gjort. Och ja, jag tycker de verkar lite olika som personer. Man kan ha fel där. Alltså, så. Mm. Jag vet i alla fall att Dahlgren stöter mycket mer än vad Tricky Dick gör. Så är det ju. Ja, Ben Bernanke också pekar på en annan faktor, den fara som ligger i att det uppstår underskott på pengar alltså. Ja, skuldmättnad skulle vara ett sånt tillfälle då, när det blir en dränering av realekonomin då. Ja, precis, alltså, det pågår någon form av realekonomisk deflation som skapar en stagnation där. Risken för detta kan motverkas genom att staten sänker räntan, säger Tricky Dickster alltså. Ja. Men det förutsätter väl kanske då lite att det inte är skuldmättnat, jag vet inte om man tänker på det här riktigt. Ja. Ja, verkar inte så helt i alla fall. Ja. Och trycker fler sedlar. Ja, hur var det där nu? Jag ska tänka komma tillbaka till det. De här sedlarna, det är Weimar egentligen. Vem var det som bestämde det, ekonomin då egentligen i Tyskland? När det blev så där, man bestämde sig för att trycka så där mycket sedlar egentligen. Jo, var det någon som kom på det, var i största allmänhet och inte kunde räkna ut vad det skulle innebära. Och när alla de här sedlarna började trängas på gatan, då skenade priser på bröd liksom. Eller hur fan blev det? Hur fungerade det där? Alla hade så jävla mycket pengar. Så brödlimpan kände att den blev dyr. Eller hur fan funkar det där egentligen? Eller det, ja, det spred sig på ett konstigt sätt det där. Hur exakt ser den här mekanismen ut alltså? Det ena som leder till det andra i det här. Det är inte så att man har vänt på något begrepp här i kedjan då liksom, så att och låtsas som att det är, alltså, ja, överutbud och underefterfråga och det här. Mm. Ett utbudsöverskott och, eller efterfrågeunderskott och så här. Man håller på med såna här ordglidningar helt enkelt. Och så hänger inte riktigt då folk i allmänhet, hänger liksom inte med i takten i valsen då så här. Ja, så de valsar runt med befolkningen. Det tycks ju ha gått rätt bra i och för sig, men frågan om det är så vällovligt är jag inte säker på. Jag skulle nästan säga helt säkert att ja, det är nog falskt gjort helt enkelt. Och det kanske är syftet också, för det kanske inte passar att säga att det här systemet är skapat för att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det kanske inte är uppbyggt just för att upplysa folk om det. Det tycks nästan vara en förutsättning att man inte gör det. Alltså det här med att verka utan synas. Strategisk planering, konspirationer som
Kent Werner säger, för det är ju en stillsam patriotism som har drivit familjen Wallenberg under förra århundradet mest alltså. Ja, vissa infall av ägret har ju funnits någon gång. Det var ju Jakob köpte ett par dyra skor en gång. Men i övrigt har det varit stilla på den fronten. Jag vet det fan alltså. Ja, vakna Sverige. Det gör vi. Helt säkert. Vi vinner det här. Jaha. Och det här är liksom jättekonstigt alltså. Om den amerikanska dollarn dalar i värde kommer amerikanska varor att bli billigare i utlandet, efterfrågan att öka och exporten att växa, vilket allt sammantaget gynnar ekonomin och motverkar krisen. Det var också den metod som Bernanke själv använde när han grep sig an problemet med att reducera följdverkningar av den stora finanskrisen 2007-2008. Handen på hjärtat här egentligen, den realekonomiska produktionen och produktiviteten blev inte så mycket bättre. Det var inte så att det bara blev mest sån här finansiell tillgångsprisinflation i form av höjda fastighetspriser. Fastighetsprisinflation skulle man kunna säga också. Man är lite elak, men det får man inte säga. Så med fastighetsvärden då. Ja, skillnaden på pris och värden vet ni ju. Ja, och den här, ja, konstigt alltså. Och den är utlöst av den här subprime-historien. Men så fick man till lite ytterligare finansiell ingenjörskonst och det blev som det blev, ja. Så långt Bernanke i alla fall. Men sista ordet i depressionsfrågan är säkerligen inte sagt alltså. Han tar då i nu, för nu är det depression på G alltså. Som kuriös parentes till diskussionerna kan en annan känd missuppfattning då om 1929 års börskrasch nämnas alltså. Den envetna myten om horder av aktiespekulanter blev så olyckliga att de störtdök mot Wall Street efter att ha förlorat alla sina pengar. Den enda som bevisligen begick självmord av det här skälet var grossisten George Cutler. Faktum är att självmordsfrekvensen i New York sjönk under det andra halvåret 1929. Ja, det var väl kanske mer i så fall beroende på att det var väl en lättande suck över att dårskapen kanske hade försvunnit eller vad man ska säga. Men sköna dollarns kyskis bälte där alltså som Roosevelt. Och han höll ju på liksom trixa med guldet också där. Det skulle inte vara en massa guld på driven där. Skulle det inte vara. Och när vi ser alla de här människorna nu som tycker att vi måste ha guld med 2000 grejer. Då får man ha lite överenskende med det. Titta, det har fungerat i 10 000 år. Men om man säger så här, antalet år som vi har kunnat flyga mellan kontinenterna, de är ju förhållandevis begränsat sett ur det historiska perspektivet. Alltså, det är inte så länge trots allt. Alltså. Men det gör ju en hel del för rörligheten. Kommunikationen har framförallt kanske förändrats. Då, om man nu ska uttrycka det som så istället. Och så får man med telekom också. Då. Det är ju lite andra förutsättningar nu. Alltså. Och att det har fungerat och mer kommunikation, mer information, det borde ju någonstans kunna anas då. Ge någon form av ökad upplysning kanske. En ökad medvetenhet. Det är klart att det var inte lika svårt alltså. Jag menar, hade man kommit där med ta till exempel någon gammal fin, ja, svensken hade ju älskat att ha en sån här Gatlingan då. Slaget vid Hål och sin 1709 till exempel och sådär. Det fanns inte det. Kinesisk militärverksamhet var lite större pryl då, men ändå inte. Det var så att informationshanteringen var så otroligt mycket mindre komplex att hantera. Den stora strategen, Napoleon Bonaparte, han hade tryckpress med sig när han åkte runt. För att det inte skulle bli språkförvanskningar. Ja, för tänk. Om det fanns illasinnat folk i de egna leden.
De kunde ju läsa upp vad fan som helst. Halva gängen som lyssnade kunde ju inte läsa och fick inte läsa den då. Det där var nog, någon hade nog tänkt på det där. Tror inte ni det? Det tror jag alltså. Ja, som sagt, men det är ju som det är. Men jag tror faktiskt att skillnaden den här gången, det är ju rätt många som upplever det här rätt så viktigt med ekonomin då. Ja. Kanske många upplever det som en press rent utav. Ja. Det är ju det alltså. Det är ju det. Kanske det kan bli en lättnad. Kanske den här lättnaden skulle kunna stilla begäret lite. Mm. Skapa andrum. Tid. Utrymme för eftertanke. Reflektion. Att reflektera över sig själv. Det måste de ha haft mer tid för tidigare. Vi befinner oss i det mest galna tillståndet rent mentalt under människans historia. Alldeles jävla säkert. Vi har aldrig haft det så bra. Och vi har sannolikt aldrig mått så dåligt. Vi har haft det så bra, har det så bra materiellt som människan har haft det. Och bättre alltså. Men hur fan mår vi? Vad beror det på? Kan det bero på skuld? Det kan göra det. Det kan göra det faktiskt. Ja, mycket speciellt tycker jag. Och det här med våra banker då. Länsförsäkringar får böta 90 miljoner alltså för att ha... Ja, de har inte uppfyllt de krav som krävs då för att motverka penningtvätt. Jag vet inte. Terroristfinansiering. Terroristinkubator. NATO-medlemskap. Ja, vad ska det bli av det här egentligen? Vad ska det bli av det här? Ja, vad kan det bli? Det kan inte bli annat än bättre. Det kan vi vara helt säkra på. När det är så här dumt, då är det jättedumt. Det är verkligen helt säkert. Ja, och tanken är kanske inte alls förhindra penningtvätt och finansiering, utan kanske helt tvärtom alltså. Ja. Men nu ge sken av att man gör det. Men kanske inte meningen var att man ska torska för det själv då på det viset. Men det är ju otroligt folkbildande, måste man ju säga. Det får vår egen moderna lilla blonda matta. Hon ser ju ut som en Timotej-tjej också där. 80-talets Timotej-shampoo. Så springer runt där på en äng. Ja, eller hur alltså? Ja, hon är ju folksjälen inkarnerad så till vidare. Det måste man ju ge henne alltså. Vår egen lilla matta Harry. Men hon har ju en svensk, vi har ju haft en svensk matta Harry tidigare, det ska vi se. Men vi kommer tillbaka till henne också. Alltså. Greta Garbo där. Operation Garbo. Jag vet inte, men mycket som kokar ihop. Alltså. Det är någon riktig lustig kurre som har suttit och gjort manus, eller rättare sagt dramaturgin på den här folkbildningen. Det måste man faktiskt säga. Att det kan verka festlig den här typen. Det måste jag säga. På tal om svenska festliga typer med blond kalufs då, så verkar det som att USAs regering bekräftar framsteg i fusionsforskningen, alltså kan revolutionera världen. Ja, och amerikanska forskare vid Lawrence Livermore-labbet i Kalifornien har nått ett stort vetenskapligt genombrott i sitt arbete med kärnfusion. Det bekräftar USAs energiminister Jennifer Granholm, som hänger ihop med moddan där i släktskapet, och ja, på en presskonferens, vår egen Nuon-modda. Och frågan är då i ljuset av verkligheten idag då, när vi ser det här, om, alltså allvarligt talat, de här grejerna som de har gjort, är det verkligen, om vi säger så här, att det här är ett väldigt, väldigt långt tid, ett väldigt långt planeringsprojekt då, som har föregått det här som vi ser nu framför oss. Känns det verkligen så här, så att de här människorna, de har gjort sitt yttersta för att vara så vassa som möjligt och dölja sina förehavanden så mycket de kan?
Ja, men det känns det ju inte som. Nej. Det känns som de har gjort någon slags grundarbete för en kommande exponeringskampanj. Alltså skapandet av en optik. I akt och mening alltså. Mm. Som ska komma sen. Där de själva kanske inte har någon större roll i det här. För jag menar, man måste ju nästan säga att det är liksom en fänad utan dess lika att modern säger att han har ingen lust att gå till KU. Jag menar, det är ju liksom inte så trevligt som att pissa någon på huvudet eller folk, den svenska befolkningen på huvudet. Det är ju mycket värre alltså. Hon hade rännskitat den dagen också i sådana fall. Och knappt det, alltså det räcker. Det är ju otroligt konstigt. Men nu reagerar ju inte svenska folk, så det gör ju inte så mycket. Så det var klart, det var lätt att gå hem med sånt där då liksom. Det morrades lite någon gång och sånt där. Skiter väl jag, det påverkar inte mig i alla fall liksom. Mm. Men nu måste man dra det här så långt att folk känner att de påverkar. De måste uppleva smärtan. Oh, the true meaning of pain, alltså sabelpoten en gång. Mm. Det är vad som krävs alltså. Det är vad som krävs. Mm. Annars går det inte. Då skiter de i det helt enkelt. Jag fick något mess idag om det där. Alltså, ja, inte uppgiven kanske, men i alla fall lite frågande människa från Indien då, som tyckte att det var väldigt så där, speciellt. Alltså, och såg väl inte riktigt hur vi skulle hantera det här på grund av att det kanske... Ja, omgivningen hos vederbörande då sa helt enkelt att det skiter väl jag i så länge jag har det som jag har det. Ja. Ja, problemet är ju när alla säger att det skiter väl jag i så länge jag har det som jag har det. Ja. Det är ju ungefär som att ha konkurrens som grund för samverkan. Mm. Som vi pratade om förra gången, nämligen naturen och civilisationen, det har liksom lite olika utgångs världen. Mm. Det är ju så. Ja, för första gången lyckas man i alla fall i labbet då skapa nettoenergivinst, alltså mer energi än vad som förbrukas i en sån här fusionsprocess då. Och det är väl ett genombrott av, ja, rang kan man säga. Och frågan måste man ju ställa då i det här läget, vad finns det i byrålådorna egentligen? Vad är känt alltså? Är det säkert alltså att det inte är så att folk har massa patent som skulle verka förbättrande för mänskligheten i stort? Mm. Men skulle förstöra marknaden då? Mm. Och förstör man marknaden sådär, så förstör man också den ekonomiska makt som den marknaden i sig för med sig och innebär. Vill de här ekonomiska vinstintressena göra sånt? Eller är det bättre att köpa de här patenten då? Se till att de inte kommer ut. Lite grann som den här boken. Nu kan jag prata om den några gånger. Det här med Keynes. Rättsröta affärerna va? Ja. Pastor Keynes. Ja, om Haijby, där Kurt Haijby. Och hans majonnäshonungen där alltså. Mm. Ja. Folkliga skämtet var liksom att vad är det för likhet mellan Bosse och Haijby? Ja, båda har en monark mellan männen med samma cykel alltså. Gammalt sånt där då. Man tänkte, vad fan alltså. Humorn var i alla fall inte så utvecklad på den tiden, man skrattade åt det lätta. Men jag gillar Tor Modén, det gjorde jag faktiskt, det gjorde jag. Absolut. Ja. Ja, vi är snudd på jämnåriga. Nej, men nästan i alla fall. Jaha, och kritiken mot polisledningen är ju svidande nu. Och ja, halvledaren där, eller han är väl ingen ledare, han är en isolator skulle jag säga. Alltså, halvledare är inget bra begrepp alltså. Och statsministern pratar vi om då alltså. Och Stridsings, det kan han inte dra till med, så jag vet inte. Det är mycket bekymrad över härvan i den högsta polisledningen. Och det kan man ju möjligtvis kanske förstå. Det här är förtroendeskadligt, säger han, och svänger till en term som han tänker då att det ska bli, ja, få befolkningsmässigt genomslag. Ja, men jag vet inte hur hans opinionsbildningsstrateger sa, hur de jobbar riktigt längre. De kanske inte jobbar alls längre, utan de kanske tar strikt regi alltså. Det ska vi inte utesluta alltså. Och
Och ja, men det kan man alltså säga ur ett par perspektiv minst att det här är speciellt då, eller som han säger, högst oroande. Ja, en potentiell korruptionsskandal inom polisen rullas alltså upp och till synes oavsett vad som har gått fel eller ifrågasätt, lyder svaret att en bedömning har gjorts och att det är gott så. Alltså, korruption i högsta polisledning i samband med rekrytering till kritiska ledningsroller och ja, lönesättning fäktas bort med hänvisning till att privatlivet, integriteten alltså, de grejerna, inte anbelangar någon i de här sammanhangen. En utredare tillsätts. Samma utredare som tidigare frikänt Säpo efter hanteringen av dådet på Drottninggatan och polisen trots tips om Akilov valde att dra in bevakningen alltså. Mm. Enligt journalisten Jonas Gummessons twittrande. Mm. Ja, det där är ju lite udda. Så det kommer tillbaka till det där som Peter Skotte skrev. Att det kanske var meningen. Mm. För om det här ruttnar från huvudet då, så ja, du har ju hunnit ner en bit då. Alltså. Det är ju så. Mm. Det är ju det alltså. Det, ja, det är ruttet på direktionsplanet alltså. Ja, var det längre ner, då orkar man knappt tänka på när det har gått så här lång tid. Det verkar ju var lite avarter snudd på alltså. Högsta polisledningens förhållningssätt i den aktuella skandalen påminner om det antaget oantastliga slaget, ja, som är gängse i en korrupt miljö. Ja, det är ju lite det va? Det är ju lite det faktiskt. Ja, och det här är ju då författat av då, ja, hon den där Brown, vad heter hon? Mm. Hon är lite sakkunnig på ämnet sådär, och i det här läget verkar det svårt att tro att man inte har någon på spakarna som inte vet vad den gör alltså. Så är det ju inte. Det här spelas alltså i takt alltså för styrdansen alltså. Valserna får inte bli för tvärt nu alltså. Och för mycket eller för vida svängar och för fort framför allt. Man får sitta och ta om igen, alltså omtag. Omtag i omfallen alltså. Ja, högsta polisledningsförhållningssätt i den aktuella skandalen påminner alltså om det antaget oantastliga slaget som är gängse i en korrupt miljö. Vi pratar här alltså om polisen alltså. Den högsta polisledningen i en korrupt miljö. Jag menar, om det här då är då, och om vi ska kalla den för Sveriges främsta korruptionsexpert, så får man väl säga att det i alla fall inte mindre än svinande kritik. Det är det ju inte. Det är nästan allvarligt. Bara nästan alltså. För det kan inte vara så allvarligt, för de skulle ha sagt något såklart. Alltså. Ja. Du som läser det här kanske känner en viss mättnad. Eller rent av trötthet. Samma saker. Om igen. Om igen. Felbedömningar, överträdelser mot regelverk, korruptionsmisstankar, kostnader och säkerhetsrisker som följd. Ja, man fastnar i reaktivitet. Ja. Man pallar inte så bryr sig liksom. Det är hela tiden. Gång på gång på gång. Och någon skulle ha sagt något. Ah, ingen gör ju något i alla fall. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Mm. Ja, man kunde ju ge fan i att gå och rösta på de som konserverar systemet, till exempel. Har man inget annat val, så är ju det valet i alla fall kvar. Ja. Om det så krävs att det ska bli noll röster. Mm. Jag menar, vad fan hette de där strejkbrytare, va? Det var därför de hade såna här strejkvakter för mig. Eller har jag fel? Jag tror det var så. Ja, det är nog så. Ja. Ja, det är lite konstigt kanske. Mm. Låt oss fundera över att det finns två perspektiv på normalisering vad gäller korruption. En positiv och en absolut livsfarlig. Den positiva är normaliseringen i form av en medvetenhet som har etablerat sig. Ja. Korruptionen finns i Sverige och inkluderas i riskbedömningen och granskningsförfaranden alltså. Den andra och absolut livsfarliga är resignationen i form av att korrupta intressen vet att de i princip är oantastliga.
normaliseringen av konsekvensfrånvaro. Ja, det är väl lite blandat det där kanske i det här landet. Och det här är ju sådana saker, alltså sådana frågor och parametrar som vi måste börja engagera oss mer i. Det går inte längre att bara tro att det här är alla andras ensak och att någon skulle ha sagt någonting. Det duger inte längre alltså. Vi måste själva engagera oss i det här. Vi måste upplysa andra om det. Och om vi säger så här, att det sista valet vi har, det är ju att inte rösta alls. Men det är ju själva fan om det skulle behöva gå så långt. Det är det ju. Det är ju faktiskt det. Och vi är många nu som håller på med det här. Och vi har gehör. Det finns en internationell kraft som verkar i de här sammanhangen. Det är ingen kan ju missa det egentligen om man engagerar sig lite och ser efter. Det är inte så att Carrie Lake och de här i USA eller de här Branson Brothers bara sitter och lallar liksom. Nej, det är det inte. Det är inte så att Mike Pompeo anser att svenska telekombolag helt totalt saknar betydelse och är så långt ifrån nationella säkerhetsintressen som det bara går. Alltså, det är inte så alltså. Det är inte så. Och det, så det spelar roll alltså. Vi kan inte framstå som idioter, för de har inte råd. Omvärlden har inte råd. Vi har inte råd. Även om många tycker att de har råd. Men tro mig, det går så långt det behöver. Det går så långt det behöver. Det är vad som händer. Och kommer att hända. Ja, som sagt, antikorruption saknar dessvärre penningtvättens regeldrivna stringens då. Inget kommer att ske av sig själv. Det är karriärer, prestige, inrotad praxis, kultur, personliga kopplingar som leder till att vissa och många gånger samhällskritiska intressen vet att de är i princip oantastliga. Det går inflation i begreppen, systemhotande, förtroende, tillit med mera. Och man kan faktiskt vara osäker på om den argumentationen faktiskt hjälper. Det finns dock två konkreta steg som behöver göras i det här alltså. För det första, begreppet vänskapskorruption är unikt för Sverige. Häpnadsväckande skriker vi då, unisont alltså. Har vi ett eget begrepp? Den svenska språkvården gör sig påmind. Vänskap, det är ju någonting... Ja, men det är ju något fint liksom. Och så sätter man till någonting dåligt då. Matchar ihop det liksom. Ja. Men då är det lite sådär. Man, i grund och botten är ju människan god. Och så, man vill ju inte göra någon illa. Så då kan man förstöra det här. Den här delen vänskap då man börjar chatta. Då kanske det blir som i Skifu liksom. Där man nu tävlar i kommunstyrelsen med och bakom ryggen och göra upp det här på olika sätt alltså. Och ingen vill framstå som den här personen av alla häktade för ett brott som kommer ut först liksom från förhören. Ja, man vet ju inte riktigt. Ja, i ja, resten av världen alltså. Ja, det är konstigt alltså. I resten av världen pratar man om klientelism, nepotism och kronyism. Man brukar framförallt i Sverige kanske man skulle säga det här kamaraderiet är ju kanske vad man ska kalla för det så här. Ja, nomenklatura var ju ett sånt begrepp i Ryssland då under sovjettiden. Tänkte det dök upp där också alltså. Ja, bara märkligt. Människan är faktiskt bara människa. Och sen spelar det ingen roll vilken ism man klättrar eller klistrar på den här. Den slutar liksom inte vara människa för den sakens skull. Det verkar lättare att så att säga bearbeta begreppets verkliga innebörd gemensamt än att ta upp kampen för sin egen ism liksom. Om man ska nå samförstånd eller till slut så blir man väl ensam kvar eftersom man själv är en individ och har sin egen speciella uppfattning om
varje ism och varje fråga. Så där. Hur fan har de tänkt sig? Det går ju inte. Nej. Jag tror kommunikation är vägen här. Informationshantering tror jag är en väldigt stor grej alltså i det moderna kriget. Ända ner från individnivå upp till ja, internationell utbredning. Mm. Jag tror att det är modellen alltså. Mm. Hur kommer det sig att man inte vill kommunicera nu då från västvärldens sida, om vi tar Ukraina till exempel? Det kan ju, vara, kan ju ha med det där att göra. Man vill väl inte ha liksom klart för sig då liksom att man har farit lite i diket med sin version av att beskriva verkligheten. Mm. Inte så lite heller kanske. Det kanske har varit meningen från början att man ska låtsas hålla sig på vägen medan ja, alla andra springer, får springa i diket då. Eller? Mm. Jag vet inte. Ja, det där är jättespeciellt alltså, måste man säga. Det är kärnan till korrupt konkurrens och värdedestruerande beteende för egen eller annans vinning. Det ger sig också uttryck i tjänstefel. Genom att sätta en egen svensk etikett på korrupt beteende förminskar vi det här alltså. Ja. Det är ju som sagt, vi gör ju, det här är inget generellt begrepp så att säga. Och de som begår den här typen av förseelser, de kommer naturligtvis inte alls ta hänsyn till hur regelverket är utformat. Det här är ett tjänstefel och då kommer de göra någonting som inte ligger inom ramen för den avgränsningen. Det verkar inte sådär skitsvårt att fatta att det ska bli så. Nej. Och då undrar ju vän av ordning i de här sammanhangen hur lagstiftarens mening egentligen var från början. Mm. Jag tror lite att Robert O'Brien hade en poäng alltså. I det här med det handlar mycket om det svenska rättssystemet. Det handlar om det svenska rättssystemet noga räknat. Jag tror att vi kan utgå ifrån att det har nog varit lite sånt där både här och där. Ja, och sen accepterar vi nog det med fördel. Istället för att nej, det här är jättebra och så vidare. Och sen må det vara så att det inte är så många jurister som har uttryckt sig i de här termerna. För det har ju i så fall påverkat deras karriär ganska menligt. Mm. Det kan ju vara så alltså. Men det är lika förbannat liksom. Karaktär och moral är vad det är liksom. Och det är klart att i det här samhället med den här typen av mekaniskt underbyggda funktioner så blir det vad det blir här nu innan jul. Nu är det jul igen liksom. Ja, ska man aldrig få något roligt. Ja, det är dags att eliminera begreppet vänskapskorrosion och använda mer rättvisande benämningar alltså. Och det är ju lätt så givet det här med språkvården och jag tror vi är först på bollen i det här landet är vi i alla fall, det är helt säkert. Men så att säga, det har ju tagits fasta på nu från myndighetshåll också. Det är ju ingenting av det jag sitter och läser upp det här är från idag i Dagens Juridik. Då det där. Och det, men det är som sagt, det har ju bäring på det här med polisen naturligtvis, det är det. Men det här är viktigt nu alltså. Och när det gäller den polisiära ordningen så kan man väl säga så här, det slutar dåligt för polisen tror Leif GV. Ja, Leif. Vi ser på din exteriör rätt mycket av din karaktär. Det är bara så. Det är bara så. Och din karaktär består inte till någon ringa del av din moral. Det är så också. Och det är möjligt att man med åldern börjar se lite sämre alltså. Men några tusenåringar, det finns det ännu så länge inte. Nej. Även om för aldrig misstänker att du själv hade gärna blivit tusen år om det inte hade varit så jävla rassligt med karaktären och moralen. Mm. Mm. Ja, kanske naturens sätt att hantera det där på. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, för andra i alla fall så krävs det åtgärder mot korruptionen som är mycket ja, att lära av arbetet mot penningtvätt, det vill säga. Det behövs tydligare krav, i viss mån tvingande för att ge ja, för att ett systemiskt och effektivt antikorruptionsarbete ska komma till stånd. Och vad är det för jävla slutkläm här egentligen? Det är inte det att det är fel och att hon skriver något dåligt. Det är en, men det säger väl egentligen bara en enda sak alltså. Att alltså, det behövs
heter ju inte tydligare, men mer tydliga heter det i alla fall. Mm. Man får komparera lite bättre alltså. Mer tydliga krav. Jag menar, har lagstiftaren då syftat till att göra kraven mindre tydliga än vad som nu behövs? Och det är utvecklingen, den teknologiska utvecklingsnivån i samhället som har givit vid handen att den här utvecklingen gick inte att hantera i förhållande till tidigare rådande lagstiftning. Ja, det är klart att tar man bort tjänstemannansvaret så, ja, då blir det som, jag vet inte, blev det verkligen mindre korrumperat av det? Eller hade det blivit väldigt mycket felaktiga domslut? Eller hade rättsordningen blivit tokig i det här då? Jag vet inte. Ja, det går ju, kan man ju diskutera hur länge som helst. Alltså. Det kan ju vara på jättemånga olika sätt. Så det blir en kort diskussion med andra ord. Och som sagt, det är mycket nu som går ihop sig. Och en grej, det här med Skandinaviska banken, om man ska kolla ihop och hänga ihop saker och ting. Då kan man konstatera då hur, dels hur bankutvecklingen har då, ja, varit i Sverige då, och hur allting egentligen har hamnat i knät på ett och samma intresse, och hur det här hela tiden har kanaliserats och konvergerat på det viset. Mm. Gammal var äldst liksom, riktigt sådär alltså, redan då. Konstigt. Planeringshorisont, djupet, tiden. Den som har bästa planeringen har den som verkar på längst tidsaxel. Man planerar ju inte in förlust på slutet, det tror jag inte. Nej, men det, och det tror jag de som planerar kan räkna ut också. Så är det ju alltså. Men det är fantastiskt det här ändå, tycker jag. Och många tycker ju naturligtvis att det här är inte så fantastiskt naturligtvis. Och det kan man ju kanske, så att säga, tycka vad man vill om. Och ja, och serber och albaner är på gränsen till krig nu på grund av Pristinas önskan att gå med i EU alltså. Och jag vet inte egentligen vad, det där är ju en gammal, men vi kommer tillbaka till den här. Och jag tycker grunden är mera viktig i de här sammanhangen och spelar en otroligt viktig roll vid uppstarten av andra världskriget i det här. Och Ryssland nu som mer eller mindre öppet föreslår officiellt att Serbien kan bli en del av Ryssland. Ja, men som sagt, det här var ju redan på tapeten med på Aiskylos tid alltså. Ryssarna verkar ju ha fattat det där med strategiska förträngningar lite grann. Och kanske till och med Aiskylos fattade det då, med att det här med PYO-arean och så att säga, den eurasiska landsträckningen, handelsvägen där. Det verkar bra liksom sådär alltså. Lätt att hålla koll på. Ja, sådär. Ja, det blir dåligt väder i Sagan om ringen i någon bergskedja där någon gång, vill jag minnas också kanske. Det verkar ju vara lite Sagan om ringen-feeling på många saker alltså. Ja, och det här historien med FTX alltså och Bankman-Fried, och han får ju alltså inte borgen där, blir inte släppt mot borgen. Nej, det är klart att med den typen av substantiella belopp som det här handlar om. Och man vet ju inte ens hur stort det är, helt garanterat. Och sen med avseende på att det finns då finansiella derivat på det här också, kursförändringar och sådär. Eller försäkringar och kursförändringar, ska jag säga. Ja, men då är det väl lite sådär. Det är klart att det blir nog bra om man släpper ut honom. Sådär alltså. Och det är väldigt stor flyktfara alltså på den där. Och ja, det där, han kommer alltså att sitta frihetsberövad då på Bahamas då, och ja, Department of Corrections alltså till 8 februari, och caset är alltså ajournerat till det här sagda datumet då. Verkar på något vis som att det är nog många saker som ska hända före det. Och sen ska den här rättegången spela ut sig.
Det är saker som ska säkerställas. Saker som ska läggas i sten. Mm. Och sen ska det föras smärta till skada. I den meningen. Skapa lidande. Mm. Konstigt. Det verkar planerat. Ja, vi får väl se hur det blir. Kanske... Ja, Jimmy kommer. Jag tycker Jimmy skulle ha tomtemask och hela skiten på sig och sitta tv-rutan. Då skulle han fan göra det ryck för Sverige. Alltså. Mm. Ja, det är som sagt dags för jul. Och det här är ju speciellt det här med Twitter som vi har som omslagsbild idag. Och alltså det är en ren funktion av FBI då. Det är ju jättemånga anställda som kommer från underrättelsetjänstkollektivet. Det var ju liksom en särskild avdelning där som mer eller mindre bestämde allt. Det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Och ändå så där... telekominfrastrukturen spelar ju någon roll då. Så man måste ju ha kontroll på den här telekominfrastrukturen man ska spela det här spelet alltså. Och om det är så att det finns en kraft som motverkar den djupa staten så kan man säga att då måste familjen Wallenberg varit under stackelbeläggning sedan rätt lång tid tillbaka. Det måste ha varit så. Och den här sämsta dagen med Brexit, det vågar jag påstå, det var inte den sämsta dagen. Den kom långt tidigare än så. Ja, det vill jag nog faktiskt påstå. Mm. Nej, möjligen är det så illa skickat att man traskat på snitslad bana helt enkelt och inte har förstått mer. Men det ska vi inte tro alltså så att det är så jävla larvigt. Det tror jag inte, utan vi köper att jag tycker det är i alla fall bättre att man antar att de vet vad de gör med den graden av medvetenhet, för de får ju stå för vad de har gjort i alla fall. Va? Så då är det bättre liksom om... Ja. Det går ju liksom inte att ljuga hur mycket som helst, hur länge som helst. Alltså. De har ju ett Wallenberg-arkiv. Undrar om någon har tagit det för länge sedan då. Jag undrar hur det kan vara med den saken helt enkelt. Mm. Ja, de har ju haft båtar här tillräckligt mycket på senare tid eller för att ta bort det. Och de måste ha tagit det för länge sedan, en längre tid sedan än så alltså. Ja, det vill jag nog påstå. Eller i alla fall ha då läst in det. Riksarkivet har väl byggt ut lite här och var man. Men man kan väl läsa in det där på annat håll än. Och sen bara skicka det. Nej, jag vet inte. Det var bara en... Så alltså. Ja. Och som sagt, de här Twitter-cheferna, ja, det är ju lite som det är nu. Och det här med att vända under galgen, ja, vad ska man säga? Det är ju dags att förstå nu. Var de här techjättarna har varit. Vad är Facebook för någonting? Vad är YouTube för någonting? Och varför är vi kvar? Ja. Det är ju uppenbarligen inte för att främst få upp siffrorna. Även om det är det vi gör också. Men så vi förstår ju också att algoritmerna och bottarna finns där. Men var ska vi vara? Och var finns de vanliga människorna som ingenting förstår? Eller i alla fall förstår mindre. Men som ändå kanske vill veta. Men inte... är så benägna att sitta på nya plattformar och så. Ja. För då måste man också säga så här, de nya generationerna mår ju vara bra på alla sätt de är bra på. Men det är fortfarande så utan en tillräcklig referensbas alltså. Då blir det liksom inte, det blir inte till att hänga upp. Därför verkar det ju ofta så att unga människor idag är väldigt frikopplade ifrån allt politiskt engagemang som någonsin har funnits liksom. Därmed också sagt att
det är formbart på ett helt annat sätt, så är det naturligtvis. Så är det ju. Ja, och den djupa statens alla förgreningar och sympatisörer, ja, de har lite tjurigt helt enkelt just nu. Och som sagt, det här med Twitter, alltså vi är ju liksom i en andra fas här nu. Och det blir ju lite dramatiskt nu när man säger sådär, det är underrättelsetjänster rakt av. Och sen kan man dokumentera det med internmail och sådär, internkommunikation. Ja, men då är det ju som det är liksom. Det, vad ska man säga sen då? Ja, det är bara så. Och ja, det kommer att bli förändringar naturligtvis. Och ja, det kommer att kunna skrivas helt fritt. Yttrandefriheten inom Twitter återkommer på det här sättet och kontohavarna kommer att kunna se vilka som är majoriteten. Det är ju inte alla de här andra som vi har fått oss itutat är majoritet, som är majoriteten. Det är vi som är majoriteten. Men på grund av det här med att den här rädslan för att inte vara som alla andra, så viker sig många. De är aldrig beredda att stå upp och kriga själv mot en, även om de tror att det är rätt liksom. Nej, då är det bättre att gå med liksom. Men det kanske inte är det. Det kanske räcker att du får med dig en till, så får ni mer, när ni är två kanske ni får 4, 8, 16, 32, 64, 128 och så vidare. Vad ska man göra? Det blir ju fel. Nej, man kan ju inte gå där och hoppas på att man inte ska bli ihjälslagen tills man blir det. Vad är det för jävla liv alltså? Som sagt, när man faller, då faller man med sträckt nacke och sträckt rygg. Ja, med ansiktet mot fienden. Eller motståndet. Trygg i sin förvissning om att man faktiskt har gjort så gott man har kunnat. Bättre kan man inte göra. Det är bara det. Då har man gjort sitt bästa. Och det kan man ju tänka på faktiskt. Och fler kanske borde tänka på det. Och människor kommer att kunna se mycket mer än vad de någonsin sett tidigare. Och det här exponeras ju nu. Och det var flera sociala medier som Facebook, Google, Instagram och YouTube och så vidare har ställt upp på. Tillsammans med stora företag och deras chefer, Hollywood, sportorganisationer och så vidare. Det är händelser som majoriteten av befolkningen aldrig varit i närheten av eller trott ens existerat. Ja. Och därför kommer ju sådana här grejer med polisen nu. Som så att säga en beskrivande optik. För att skapa en bild av hur jävla ruttet det här är alltså. Respekt är ingenting man får alltså. Det är någonting man förtjänar. Det är en återspegling alltså. En återsyn alltså. Respekt. Ja. Respekten är ju någon form av, det har skapats någon form av intryck. Och då kan man ju säga så här. Om man då, som i det här fallet då, har blivit itutad någon form av jävla överhetsskygghet alltså. Ja. Det är ju som det är. Alltså, det är ingen bra grej för samhället. Det är något dåligt för samhället och någonting bra för en korrumperad maktutövning. Och makt är per definition funktionsmässigt. Alltså kraft att bryta motstånd. Vilket i sig då. Det är det misslyckade ledarskapet. Det är inte upplysning till ledning. Och vidare upplysning och ledning. Nej. Det är forsa liksom. Man kan ju koka ner det till då att liksom håller man på upplyser tillräckligt mycket då är ju någon form av makt också då. Alltså kraft att bryta mot sig. Så det äger sin riktighet lite grann i båda perspektiven. Sådär. Men ändå då. Ja. Och många tycker ju naturligtvis att det här är inte sådär våldsamt kul om man har vikt sitt liv åt att vara en supporter till det här alltså. Och ja, många tycker ju att det här blir ju inte roligt helt enkelt. Meningen med livet mer eller mindre är som bortblåst.
Och den djupa staten kommer ju inte att sitta still av det, just av det nämnda skälet då. De kommer ju att försöka trassla på alla möjliga nivåer då. Och det är fotsoldater och Antifa och BLM och neonazistiska lallare och så vidare. Så där. Och ja. Mm, jag vet inte. Det kan ju tänkas att det blir lite flammor här och där, men på hela taget får man ju anta då i alla fall att planeringsdetaljen på den sidan, hos den sida som motverkar den djupa staten, i alla fall klarar att hantera sina egna tankar och känslor hjälpligt, alltså i medelsvår terräng. Mm. Det får man nog fan anta. Mm. Och nu är det så att säga, ja, tappad sug ligger för den djupa statens del. Det går inte liksom att plocka upp det här igen. Det finns ingen... Nej, det gör det inte. Det finns bara utförsbacke och mera utförsbacke. Allt brantare. Mm. Det rullar lite lutar, som man säger. Mm. Det är ju så. Och den privata banksektorn är ju så att säga bärande i de här sammanhangen. Och ja... Och det här är ju lite sådär speciellt i Sverige just nu, det får man nog säga alltså. Och de här olika, ja, vad ska vi säga, indelningsyttringarna som finns då, ja, i form av social ingenjörskonst och det här, köns, har inte sällan sin livmoder. Ja, i Sverige. Konstigt det där. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja, vad kan det bero på? Man vet ju inte, som sagt. Och ja, alla läkare som har ställt upp på det här. De är ju liksom inte bättre än advokaterna som inte har sagt till dem hur det här förhåller sig. Det är ju det. Mm. Det är ju det. Och det, risken är ju naturligtvis att det blir, när folk förstår de här sakerna, så väcks ju ett förakt. Och risken är att det här, ja, föraktet kommer att bli otroligt intensivt alltså. Det är ju en sån sak som man måste liksom ge lite akt på nu i vad som kommer. Det är alldeles särskilt viktigt för oss att föregå med gott exempel i den meningen. Mm. Det är ju så alltså. Även om vi kanske får klä skott för att vara lite av frontfigurer i det här då. Eller inte kanske så lite heller, men ändå då. Vi har ju fått hjälp av Kent då liksom. Mm. Grand Old Man och konspirationismens härför och såna här grejer. Ja. Ja, det där är ju lite udda kanske. Faktiskt. Ja, vad ska man säga mer då i den sammanfattningen? Vad ska man säga så här att... det här med... När ska Elon Musk släppa den här konversationen som FBI har haft med enskilda utanför Twitter? Ja. Det kan man ju fråga sig alltså. Mm. Men om vi tänker så här, det här med Bankman-Fried och tid och datum och såna här grejer. Nu är det inte så att jag inte tror att Cash Patel fattar det här, för det vet jag att han gör alltså. Och det här är ju liksom någon form av skådespel i den delen för att så att säga göra hela dramaturgin homogen, så att säga, man, ett trovärdigt flöde. Men han har ju ändå varit åklagare och sådär. Han vet ju ungefär hur man lägger upp en rättegång, så att säga, rent optiskt eller retoriskt. Mm. Så att man följer dramaturgin då. Och det leder fram till att sen blir det input och sådär. Det där... Ja, jag tror det liksom inte, så det är nog mera teater på det viset alltså. Det måste vara så nu. För annars kan inte folk hänga med på det här. Det här är
alldeles för abstrakt för att folk ska hoppa på det här tåget. Och det måste de hoppa på det här tåget, och då måste det också vara tillräckligt låga trappsteg för att klättra på också. Så där. Ja, och det är i alla fall lugnt på gator och torg än så länge, tar inte det här. Så där. Och vi får väl se om de hinner stöka till något. Och om planeringen räcker till för att mota det då i så fall. Mm. Och man säger så här, otroligt svagt om det inte gör det, skulle jag säga. Mm. Ett stort kaos som inträffar nu är alltså en rätt så rejäl spricka i rustningen, skulle jag vilja påstå. Så är det. Mm. Det kan se ut hur mycket som helst, och kommer att se ut hur mycket som helst, att nu skiter det sig med musik alltså. Men intills dess att det har skitit sig med musik. Big time alltså. Mm. Då är det teater. Mm. Och då ska man vara säker på att det verkligen har skitit sig. Inte sådär om de påstår att man landar på månen och sådana här prylar. Alltså, det duger inte i de här lägena. Vi har aldrig varit i sådana här läge tidigare. Med det har jag inte uttalat mig om vad jag anser om månfärder. Så har vi klarat ut det också. Mm. Och med det sagt att jag varken tar ställning för det ena eller det andra. Det är inte läge just nu, helt enkelt. Ja, och en ökning av styrkan i krigsmateriel som sänds från USA till Ukraina är nu att nu börjar Patriot-missilerna och levereras, de här fina gamla raringarna. Mm. Ja. Ja, Sverige kan ju ställa upp och bjussa lite, det kan man göra. Det måste ju bli populärt för vårt NATO-medlemskap. Mm. Ja. Kanske det svenska befolkningen tycker att ska vi ge bort allting och våra stålar liksom. Ja. Jag vet inte om det är nödvändigt just den här. Och om det är liksom den akilleshälen för befolkningen. När det börjar kosta stålar liksom. Mm. Och man föreslår punktvisa skattehöjningar i vissa månader, alltså för att bidra till försvaret, hur vi ska underhålla Ukraina. Mm. Som säljer sina fodda vapen. Mm. Mm. Ja, jag vet inte. Det är lite speciellt alltså. Jaha, och Fauci kommer ju aldrig erkänna vad han har sagt eller gjort någonting alltså, men han har ju faktiskt en hel del korrespondens elektroniskt som är bevarad, jag vet inte, sådär alltså, pinsamt helt enkelt. Ja, det är lite udda kanske. Mm. Och jag vet inte heller om det kanske är så att det blir en jul att minnas. Ja, det kan ju vara så. Faktiskt. Så som sagt, någon form av fåslag är under uppsegling. Men om det är något, ja. Jag vet inte. Det är nog anyone's best guess det vad det blir i så fall. Och Mike Pompeo, han har tydligen varit ett mål då för en iransk mordkomplott alltså, som även var riktad mot John Bolton. Mm. Men den djupa staten finns väl i Iran, jag tror vi har pratat om det lite grann. Mm. Precis som det finns i Kina. Mm. Och rykten säger ju i alla fall att de kinesiska kommunistiska partiet börjar närma sig delar av alternativrörelserna. Mm. Så pass att säkerhetspolisen tycks ha fattat intresse för saken. Ja. Men det kinesiska kommunistiska partiet verkar ju vara en sällsynt företeelse alltså. Mm. Är den verkligen helt befriad från all korruption?
de här människorna som, om vi säger så här då, företräder den djupa staten i Kina. Är de verkligen händertagna? Det går inga som är lösa liksom. Jag vet inte. Det där är lite spel tror jag. Faktiskt. Det är lite spel i det där. Ja, och 8 av 10 thai-massage-salonger säljer sex, påstår SVT idag. Det var som fan alltså. Och det där är ju konstigt också. Det är jävligt konstigt. Och som sagt, det här med Operation Garbo, Mata Hari och sådär. Det är lite speciellt. Första världskriget, som skulle bli en enorm slakt av Europas ungdom, inleddes den 28 juli 14 då Österrike och Ungern förklarade krig mot Serbien. Ja, och genom det här manifesterades förstås ett antal delmål för ett decennier senare kommande NVO då efter Bretton Woods där år sedan förhandlingarna. Bland annat infiltrerad dominans av Ryssland då, eller den Sovjetryssland då, och skuldsättning genom Feds krigsobligationer för att bara nämna några stycken. Ja, vi ska väl då kanske inte heller glömma bort då, eller förbese Nationernas förbund NF som bildades på amerikanskt initiativ 1920. Och då kan man säga så där, då hade ju Krupp då börjat tillverka, eller rättare sagt Bofors hade börjat licenstillverka kanoner åt Krupp ett år tidigare då. Och det kanske beskriver någonting i alla fall, jag har ingen aning, men jag gissar det i alla fall. Och Nationernas förbunds främsta uppgift var naturligtvis uttryckt som det som ingen kan förneka, att bevara freden och öka förståelsen mellan världens folk alltså. Det är jätteviktigt då alltså. Ja, och inte en bokstav alltså, det med det egentliga syftet alltså. Ja, från grundarnas sida. Organisationen arbetar också som av en händelse med ekonomiska och sociala frågor. Ja, det är ju inte klokt alltså, faktiskt. Konstigt. Men ingenting handlade alltså om informationshantering och ekonomi på den tiden, utan allt handlar bara om kinetisk militär verksamhet, jo då, eller hur? Ja, och kanske pyttelite och mycket vak då i så fall, någon järnväg hit och dit kanske, eller förresten kanske lite, ja, så här telekom kan ju ha haft en betydelse, den kom ju där och så, rent utav alltså, ens. Ja, serbiska nationalister hur som helst hade i alla fall turligt eller oturligt då nog då. Ja, hur som helst då, ja, en månad tidigare i maj då mördat den österrikiske tronföljaren Franz, alltså Ferdinand, och dennes maka på öppen gata i Sarajevo i Bosnien, alltså Ryssland, som faktiskt obegripligt nog alltså redan då insåg både vidden av strategiska förträngningars betydelse, alltså trist Göteborgs humor var tvungen att lägga till därför inte Conny skulle ringa direkt. Ja, och en befolkningsmässig kulturgemenskap stödde naturligtvis Serbien här, det som vi ser ta sig uttryck idag igen. Det går liksom runt det här på något vis. Nu är vi tillbaka här innan alla de här. Och det är samma parter bakom och har försökt ställa till det hela tiden också. Det är ju lite anmärkningsvärt kanske, kan man tycka. Alltså. Och en befolkningsmässig kulturgemenskap stödde Serbien och påbörjade alltså allmän mobilisering den 13 juli. Och Tyskland och Österrikes allierade alltså hade som av en slumpartad händelse byggt hela sin planläggning för ett europeiskt storkrig. Alltså, jaha, okej. Okay. Ja, ett sånt alltså. Hur kommer det sig att man tänkte sig att det skulle bli sånt? Ja. Ja, på att först slå ut Frankrike som var allierat med Ryssland, och detta alltså innan den väldiga ryska krigsmakten hunnit komma upp på fötter alltså. Det fiktiva överraskningsmomentet som försvann med vinden alltså, med andra ord. Ja. En rysk mobilisering riskerade naturligtvis att kullkasta hela den, ja, megalomaniska planen då, skulle man kunna säga. Varför? Som av en händelse ett momentum skapades som faktiskt motiverar Tyskland politiskt till att förklara både Ryssland och Frankrike i krig då. Mm.
Och det verkar inte vara liksom som det var någon andra som bestämde i Tyskland redan på den gamla goda tiden helt enkelt. Ja, ja, för den 4 augusti avancerade in i Belgien. Alltså. Ja, jämmer och elände. Alltså. Storbritannien gick in i kriget på sina allierade sida då, Ryssland och Frankrike. Alltså. Naturligtvis opinionsbildningsmässigt även under de royalistiska fanborgarnas legitimation. År 1917 fick, by the way, första världskriget den brittiske kungen George den femte officiellt ändra namnet då från Sachsen-Coburg-Gotha till Windsor i Storbritannien. Ja, det, som det slumpar sig, om man får tid, sjunger Karl Gerhard i de här sammanhangen. Det var ju jättekonstigt. Det hade kanske sett konstigt ut om de låg i krig med varandra och så. Alltså. Jag vet inte. Ja. Det hade inte varit så bra. Ja. Och det där var väl aktuellt redan då med vissa jurisdiktioner och annat. Och det ville man inte bygga om. Då bytte man namn på dem istället. Det verkar ju vara som att de inte bestämde sig där in i helvete mycket egentligen. Men det var några andra bakomliggande intressen som faktiskt bestämde redan då. Det var ju konstigt. Kan det vara de här som var i farten där med de här Takahashi och amerikanska bankintressen. Några svenska kanske fanns också, men de fanns ju redan tidigare där. 1900, ja, tidigt alltså. Undrar om det där med kärnkraften där och Norm Birkeland och sådär, kanske. Ja, ni vet, Serafimer. Hirohito verkar ju vara jättesådär oberoende av varandra, alltså. Nej, jag tror faktiskt inte det. Det verkar sitta ihop, alltså. Ja, verkligen, alltså. Ja. Och vidare då, så kriget spred sig därför ut över stora delar av världen och ett stort antal andra kolonialväldesberörda stater drogs in i det här då. Men på västfronten i Frankrike då, krigets viktigaste skådeplats då, saktades offensiverna snart ner till skyttegravskrig då planeringen började svikta betänkligt i genomförandet gällande den allmänna opinionens roll i saken, alltså. Mm. Och det var väl så att där opinionen kunde utgöra en fara, där fick det gå lite i stå, alltså. Där det var för tätt med, ja, bygderegimenterna, men bygdestriderna där. Ja, sådär alltså. Ja, det där var ju lite speciellt alltså. Så blev det av den girighetsbetingade nöden tvunget att hastigt och möjligen inte helt välplanerat eller lustigt se till att Ryssland efter tidigare misslyckade revolutionsförsök då imploderade inifrån istället då i revolution. Ja, i enlighet med tidigare dåliga försök, alltså, eller misslyckade försök ska jag säga, 1917 där, vilket gav att landet drog sig ur kriget där, ja, till spädbarnstonerna av den uppstående sovjetkommunismen som sen skulle bli en faktor i det kalla kriget. Fast det var ju inte värre än att Henry Ford backade upp industrialiseringen inte till någon ringa del. Precis, nej. Och svenska geologer. Järnvägsbyggen. Fel, olika spårvidder för inte det här skulle bli något jävla transportmäcka. Jaha. Man måste alltså ha då en viss spårvidd för en högre belastning, alltså. Men då borde väl rimligtvis den högre belastningen också hålla för den lägre belastningen. Så då kanske man inte behövde två spårvidder ändå då. Eller? Nej, jag vet inte. Jag har inte byggt så mycket järnväg så. Läst lite konstruktionslära och sånt där har jag gjort. Ja. Jaha. Och det var ju lite så här udda kanske. Det är lite tråkig historia, alltså.
Då, ja, i det här läget så kunde alltså inte Tyskland tillåtas avgöra i väst då, så diverse sjunkna fartyg då och sådana där grejer och små falskflaggor, alltså gav USA det opinionsbildningsmässiga momentet, alltså till att träda in i kriget då på Storbritannien och Frankrikes sida, för då hade ju de i princip vunnit det här kriget utan avlossat enda skott mer eller mindre, ja. Vilket placerade då Tyskland i ett allt för stort underläge istället, och tyskarna kapitulerade på hösten 18 med freden i Versailles. Då hade nästan 9 miljoner soldater dött och upptakten till det andra världskriget inleddes i med det då. Det verkar ju liksom inte, ja, man skulle nog nästan i underdrift och säga att det är superplanerat, va? Mm. Det är svårt att missa faktiskt. Konstigt som fan det där. Och så en bild på Greta Garbo som Mata Hari då. Ja, varför valde jag den tror jag? Ja, men på tal om den här Mata Harin då så finns det en lång story så här. Och den är ju liksom lite speciell alltså. Det får man ha fan säga. Och hon blev ju avrättad. Hon hamnade liksom i ett spionträsk på något vis alltså. Ja. Och i efterbörden av det här då. Vad innehöll det här för någonting? Mm. Det verkade som att hon hade bedrivit en liten egen spionverksamhet där. Utanför ramen på den stora spionverksamheten. Den som byggde på den, eller de gamla Ostindiska kompaniernas verksamhet. Mm. Ja, det kan ju vara så alltså. Det kan ju vara så. Mm. Och risken att hon verkar ju ändå rätt smart sådär på det viset. Alltså, nu står det ju i artikeln här i Svenska Dagbladet från 2011 om det här att hon var naiv alltså. Eller också var hon ju inte det. Nej. Och hon nästlas ju in i underrättelsetjänstleden på båda sidor så att säga. Ja. Alltså det är inte utan att man får intrycket av att det måste i alla fall kunnat uppfattats som att hon utgjorde ett hot mot den rådande ordningen alltså. De som verkligen bestämde i det här. För det var ju inte så i de här sammanhangen, för det här var ju trots allt långt senare, långt fall decennier senare. Mm, ja, inte många, men ett i alla fall, sådär, lite till. Hon borde kunna räknat ut att det här fanns någonting mer i det här. Mm. Och risken att det skulle få spridningseffekter, det måste vara oerhört påtagligt. Så egentligen så döljer ju det här någonting annat. Alltså någon som kanske kunde ha, eller möjligen gjorde en upptäckt. Mm. Det är ju det. Konstigt. Och var inte Garbo kompis med Kryger. Mm. Ja, ja. Som sagt. Och en rå novembermorgon 1917 alltså, gav Mata, det är alltså samma år som ryska revolutionen alltså, gav Mata Hari sin sista föreställning med 12 soldater som publik alltså. Mm. Hennes franska bödlar utstrålar förakt, kanske rent av hat, för den gråstrimmade 41-åringen som syntes genom gevärssikten alltså. Mm. Det är ju liksom lite tom. Mm. Och det verkar ju konstigt, 11 där, Svenska Dagbladet. Jag vet inte. Och det får man väl säga är... det här är ju lite speciellt alltså, milt uttryckt nu i det här läget. Vi har ju vår staff där. Fanns det inte någon staff i den här svängen också den här tiden? Någon annan? Karl Staff kanske? Till exempel. Mm. Det gjorde väl det.
Ja, det kan ju vara lustiga omständigheter, alltså alltihopa det här. Och för i övrigt finns det ju rätt liksom mycket av de här personhistorierna, kopplingarna, som på något vis går igen alltså, hela tiden. Mm. Så varför inte en Timotej Donna liksom, ser ut som en, ska springa på en blomsteräng liksom. Med blomsterkrans i håret alltså. Ja. Och sen ska hon då se till att hela den korrumperade polisledningen och ända ner till, ja, hur långt det nu är, ja, exponeras, skapar optik, allmän förståelse, folkbildning. Ja. Vi får väl se hur det är. Det lär ju visa sig om man säger. Ja. Hon bestämde sig i alla fall för att bli dansös då i de finare salongerna. Och det blev ju rätt duktig på det där då. Och som sagt, hennes man, eller före detta man då, som, ja, det där var väl lite eljest tyckte han då. Så det blev lite, det blev en familjetragedi det här naturligtvis. Och därför valde hon att bli den här dansösen. Så ska vi säga snarare. Och diverse turer och hon hamnade då i tunna tuniker och inspirerad av motik från antika vaser och såna här grejer, och så utförde hon de här danserna och var väldigt förförisk då, och det kan man väl tänka sig var på den tiden alltså. Sen vet ju inte, historien skrivs ju av den som författare, men skrivandet kontrolleras av den som äger pennan då, så därför är det ju givet att de här vinnarna då, så att säga, det är marionetter alltså, de skriver ingenting alltså. De har inga pennor. Det spelar fan ingen roll vad en statsminister säger, kommer inte han ut med det någonstans, ja då är det som det är liksom. Med vilken jävla rätt liksom skulle han göra det? Men det går ju inte. Om allt handlar i det moderna kriget om informationshantering, och sen har inte statsministern några muskler för att hantera någon masskommunikation, ja men då är det ju som det är. Men då får väl han sitta och vara statsminister bäst fan han vill liksom. Det är ju den som sitter på gallarhornet som bestämmer. Punkt jävla slut alltså. Så. Och det börjar ju i alla fall alla som tittar på det här och blir pinsamt medvetna om varje gång man ser någon som inte förstår det riktigt. Ja, och det här dansandet då, det blir en rungande succé. Alla ville ha henne på sina tillställningar och det var inte gratis att anlita henne precis. Nej. Och då skapades det här artistnamnet Mata Hari då. Och det är en malaysisk beteckning för solen alltså. Mm. Ja, med det namnet föddes också en osannolik historia ursäkta, om att hon faktiskt var från Indien alltså. Ja. Och så var det massa såna här grejer och osanningarna ökar hennes magnetiska dragningskraft och hon började leva gott och skaffa flott våning och till slut fick hon ett slott att bo i också så där. Så det var ju liksom speciellt värre det där. Och sen så började hon kurtisera då en, ja, hela diplomatkåren då från alla sidor då i princip. Mm. Och hamnar väl då i det här. Mm. Och en sån där löses, det går fan inte att ha alltså. Men sen ska vi också då, i det här ska vi väl också lägga till en liten reservation. Vi vet ju faktiskt inte om det var så här att det var just vad hon gjorde. Myten odlades av en anledning. Mm. För det var inte så att de ostindiska kompaniernas interna organisation och struktur, så att säga, eller den djupa staten då, var uppfunnen just för tillfället bara. Den hade ju funnits en bra stund alltså. Mm. Så det kan ju vara så att hon faktiskt var medveten om vad hon gjorde i det här. Mm. Men det vet inte vi och det har vi liksom inga tillgång till information om heller, så vi kan väl hoppas att någon har det om det är så. Och annars får vi väl leda oss själva fram i resonemangsvis då, som vi alltid annars gör, eller oftast annars gör i alla fall. Mm. Som sagt, och det här är ju
ja, det är ledaren för franska underrättelsetjänster och så vidare. Så här som, det är klart att hon är liksom rätt så högt upp också. Det är fan bra jobbat alltså. Lite hobbypenuppa liksom och slår igenom hela underrättelsetjänstkollektivet. Alltså, det är ju några såna här grejer som haltar en smula alltså. Så är det ju. Och sett ur ljuset av första världskriget och den djupa statens roll i det här, den här tillställningen och regim bakom det här. Alltså någon måste ju ha börjat göra någonting. Så. På tal om när man börjar motverka det här alltså. Sen var det ju naturligtvis som att Atahari var väl en viss nivå på försöket då, så där John F. Kennedy, det kanske var ett annat liksom och ja, och så vidare, de som har gjort någonting och Ivar Kryger var tredje och så där och, ja, inte lätt hanterligt. Vi har egentligen aldrig haft någon chans förrän nu när informationsrörligheten har gjort masskommunikationen till en helt annan fråga och Jallarhornet inte längre ägs och kontrolleras av den djupa staten. Det är liksom hela poängen med dagens lilla tillställning. Och ja, vi får väl hoppas att ni sätter er in lite grann i det materialet, för det är inte bara en sorglig historia och sedelärandet är ju faktiskt ja, rätt så vacker i den meningen att det har ju funnits människor som faktiskt har försökt. Så är det ju. Och att hon är olycklig och naiv och så här, det känns ju liksom som att, ja, vad ska vi säga, det här genomslaget och de här grejerna som hon fick, det var ju otroligt bra för varenda en av de här loverboysen som hakar på där och så. De var naturligtvis jätteglada åt konkurrens. Prishöjningen liksom. Ja. Prisbildningsmekanism på donnans umgänge liksom, eller för att få en ja. Och hur är det här egentligen då? Vi hoppar lite tillbaka till modern tid och sådär, eller ganska modern tid. Vi kommer ihåg den här Chuck Schumer, han senatorn där, 6 days from Sunday. Ja, så går man emot underrättelsetjänstkollektiv så har man 6 days from Sunday. Sen har de tagit hand om den. Ja. Men nu då, om Elon Musk sitter och talar om liksom att halva personalen på Twitter kommer ju för fan från underrättelsetjänsterna, inte, men typ sådär. Varför fan lever han för? Vad lever han för? Har den djupa staten några vassa tänder kvar? Eller är det en tandlös gammal kärring? Men skenet måste hållas uppe, för det här spelet måste fortgå, för allt det här handlar om folkbildning. För utan en tillräckligt medveten befolkning, ja, då är det inte värt någonting med förändringarna. Vi kommer trilla tillbaka i samma hjulspår på en gång. Teatern är det viktiga, teatern är det avgörande. Annars hade man kunnat köra Gitmo-lösningen. Men man kan säga så här, vill inte vara taskig så, men om man så att säga har den här idén med Gitmo, då har man ju samtidigt givit ett uttryck för sig själv, för sin självbild, för sin självkänsla. Och det är inte den dispositionen som kommer leda samhället till en långsiktigt hållbar utveckling. Tro mig, det är helt jävla säkert. Det är så lagt i sten som något kan bli helt enkelt. Ja, som sagt,
att ja, han kanske är en del av etablissemanget. Kanske därför att Julian Assange, WikiLeaks och David Icke eller icke, Gordon Nixon och Infowars och tiotusentals andra fortfarande inte får vara med på Twitter. Ja. Ja. Det är ingen som tror att, om vi säger så här då, att Matta Hari nu då, har en odlad historia. Mm. Vi kan inte utsluta att det var så i alla fall, helt säkert. Ja. Och legenden, historien bakom och den här mannen som var ett svin och så vidare. Jo, men kunde hon vara Maharaja dotter från Indien och så vidare, då kunde det nog vara en del annat också, skulle man kunna säga. Myten, legenden, ja. Precis, sägen. Mm. Tro. Mm. Musk då? Hur var det där? Någon måste ju ha hjälpt dem på traven. Konstigt det här med Tesla Eriksson. Nikola Tesla Eriksson. Ja. Det är ingen, vad heter det, upphovsrättslig tvist. Nej. Nej. Annars skulle man ju kunna tro då liksom att ja, det skulle kunna. Men och sen Nasdaq dessutom. Jaha. Så pass alltså. Vad sa du till Nasdaq-let? Brexit. Jaha. Det är Brexit bara. Det var inte tidigare. Nej. Då vet vi. Ja. Ja, det kanske är därför man körde den här lite grann. Ja, jag vet inte vad Cash Patel där, varför publicerar han inte det här? Kan det vara för att vi måste få tid till folkbildning för att vi ska nå de eftersökta effekterna i det här? Kan det vara det? Är det omöjligt eller är det kanske så? Jag vet inte. Nej, det är ju konstigt alltså. Stödet för Trump kollapsar nämligen här nu, får vi veta från Expressen. Alltså, han skulle inte ens nomineras alltså. Nej, faktiskt, det är jättehemskt alltså. Och vi undrar åt en vän här om det där med att påverka landets förhållande till främmande makt kommer och spela en roll i saken. Vi är lite osäkra på det nämligen nu. Och Expressen vet ju uppenbarligen hur man ska göra för att visa sig vara en strategisk partner till CNN som inte, om man då som för Expressens vidkommande och skriver sånt här som gör att man får en negativ inställning till exempel Donald Trump då. Och det kanske inte gör så mycket i dagens läge, nej. Men om det skulle visa sig att det på något vis är så att Donald Trump kanske återkommer i den här sammanhangen och man har hållit på det här viset, då blir det ju kanske något lite problematiskt istället. Då har man ju uppenbarligen försämrat, och det skulle vara ännu värre om Donald Trump lyckades ena då den amerikanska befolkningen och den svenska befolkningen är fullmatad med sket, alltså, eller fullsketen ska man säga nästan, ja, med vilseledande uppgifter om vad som har försiggått i Amerikas förenta stater de senaste, ja, hur länge som helst noga räknat. Ja. Ja, men då kan man väl säga att de har på något vis försämrat relationen till främmande makt. Lite grann som i Ryssland skulle man kunna säga också. Mm. Just det. Och tänk om de samarbetar. Blir ingenting blir bättre av det här alltså. I så fall. Men då har vi tur. Alltså, då har vi en lagstiftning som reglerar vad som ska ske med sådana människor som bedriver verksamhet som leder till sådana saker. Det är ju bra i alla fall. Ja. Hur man ska visa sig vara strategisk partner i CNN alltså, och nu är det alltså tragikomiskt alltså, när stödet för Donald Trump inför presidentvalet 24 ser ut att kollapsa enligt Expressen. I en ny mätning leder sittande president Joe här underligt på sling sin resident alltså ja, med 7 procentenheter, 47 mot 40 mot ex-presidenten. Alltså. Än värre för honom, Floridas guvernör Ron DeSantis slår Trump med 23 procentenheter i det här. Mm. Det verkar inte vara så liksom, det verkar, jag vet inte. Det där kan ju inte bli bra alltså.
om det skulle vara så där, alltså rent hypotetiskt, då kan det inte bli bra. Men nu har jag inte sagt att det blir så, men om det skulle bli så, så är det där väldigt dåligt. Vem är det som har kommit på den här briljanta idén om man liksom, när man inte tar höjd för sådana eventualiteter? För det är ju inte så, det är många, man kan ju uppleva det om man tittar på de alternativmedierna i USA som Gateway Pundit och lite Fox News och sådana små saker och sådär. Kan man ju få intrycket av att det faktiskt pågår någon form av rättsaktiv verksamhet. Alltså inte så liten, det är liksom högsta domstolshistorier och det, ja, jag vet inte fan alltså. Vänder på hela processen där, Brunsonbröderna där. Mm. Ja, är det konstigt? Jag vet inte. Konstigt, konstigt alltså. Bröderna Brunson, alltså, ligger ändå upp i HD. Och kan vända på hela skiten alltså. Då åker ju, ja, halva kongressen åker ur också. Mm. För att de inte har kollat det här. När det har funnits mycket vittnen och har funnits så här, rättsligt stöd för att agera i frågan valfusk, så att man åtminstone kollar om huruvida de mera fundamentala eller rudimentära förhållanden eller förutsättningarna. Mm. Det sket man i. Se där, man kanske sket en lök så stor som en pumpa om man inte gjorde det. Mm. Ja, man vet ju inte. Och som sagt, patriotsystem till Ukraina, succén är ju för fan given nu alltså. Vad kan möjligen gå fel liksom? Ja, allt för den djupa staten skulle jag säga, och ja, ett neutralt land och ja, så att säga, som avmilitariseras, det är ju inte så dumt faktiskt. Det kan man ju säga lite tvärtom alltså, istället för att tjäna pengar på andras död och lidande och elände. Det kan ju vara bra att göra det som vi har sagt oss göra på riktigt kanske. Mm. I den mån nu omvärlden ens vill veta av oss i någon som helst utsträckning. Det är väl inte att ge sig fan på, kan man säga. Ja, det verkar i alla fall som att någon har planerat strategiskt i termer av olika omfall alltså. Och Sveriges NATO-ansökan och ute på basen, Örlogsbasen, alltså Muskö. Mm. Fan, vad konstigt alltså. Ja. Det kan dröja alltså. Det kan bli en inrikespolitisk valfråga i Turkiet det här, om du vill se illa. Och jag vet inte. Kan det vara så? Kan det vara så? Mm. Det kan det vara. Det kan det vara. Behöver man sådana här försvarsallianser? Om inte så att säga den här presumtiva storkonflikten finns som kuliss. Mm. Eller är det så att kineser och ryssar är galna på det viset? Vi har ju under ganska lång tid anfört att vi tror inte att det är så. Alltså, vi har lite svårt att inse att det skulle vara fallet. Men däremot kan vi se att våra egna så att säga, informationshanterare oftast, eller i vart fall inte sällan, lägger rätt så påtaglig energi på att beskriva verkligen inte på ett sätt som lämnar en hel del övrigt att önska, det kan vi ju säga. Ja. Och vi är inte alls, vi utger oss inte för att vara lika välbevandrade i varken kinesisk, rysk eller ja, inte ens amerikansk inrikespolitisk historia. Däremot har vi nog en hyfsat bra uppfattning totalt sett, kanske till och med lite bättre än befolkningen i gemen i respektive land där, eftersom det finns ju inte en möjlighet att de håller reda på de här grejerna som vi kan hålla reda på, eftersom vi har liksom inte så många människor att hålla reda på. Det går inte. De är ju rätt mycket större och vi är rätt mycket mindre helt enkelt. Mm. Så är det ju. Ja, kära ni, det är ju fantastiskt alltihopa det här, måste jag ju säga. Och vad ska vi säga, någonstans så, ja, det här med om Brunsonbröderna där, det är också här alldeles snart då, närmsta tiden. Oh. Ja, vad händer? Det skulle ju bli en julklapp som heter duga, alltså, om det här slog igenom nu. Det får man ju ändå, det måste man nästan förstå alltså. Ja, oh, det är ju konstigt alltså. Och
det här med Twitter då, det är ju ingen liten grej då alltså. Och det här har ju inte kommit fram än. Det måste ut i lagom delar. Varför? Men det är också så där det här med mättnads. Och om man nu blir utsatt för ett luftangrepp då, artilleribeskjutning och så. Ja. Ja, blir man en granat, då kommer man ihåg den där granaten hur länge som helst. Där kommer det 50 eldstötar med en haubitsbataljon och man överlever. Då kommer man fan inte ihåg en enskild granat. Nej, så är det också. Så tidsspannet för uppmärksamhet alltså krymper ju rätt mycket i ett så här intensivt informationsflöde. Så är det också. Så då får man ju försöka, och är det så att man så att säga behöver tid för opinionsbildningsmässig akklimatisering då. Då är det ju så, då får man ju dra ut på det här. Det är ju andra sidan, det är som jag har sagt en miljard gånger så här. Först går det för långsamt, för långsamt, för långsamt. Och sen efter en given punkt, och den kanske man inte ens upptäcker själv först, så går det för fort. Så är det. Och då måste man ju säga, de som kan bromsa måste bromsa då. För annars går det här överstyr, alltså då hänger inte folk med. Det gäller att bromsa då alltså. Och då får man inte vara så trög i huvudet som man inte begriper att det är så det går till alltså. För det är bara så det kan gå till. Det kan inte gå till på något annat sätt. Det är som själva marknadskommunikationen ser ut så. I sin funktion alltså. När det gäller den här typen av, om vi ska kalla det för marknadspåverkan då, men ja. Om vi kallar då själva opinionsbildningsmarknaden då. Ja. Ni förstår i alla fall vad jag menar så där i det sammanhanget. Det är inte särskilt komplicerat. Så där. Och ja, Danske Bank då som sagt, bötfälls penningtvätt. Det är ju liksom heller ingenting att säga egentligen. Det är bara att konstatera att det kommer ju bli mer av de här grejerna. Och ja, tråkig historia liksom. Hur kunde det bli så? Allting är så duktigt och så vidare. Och jag vet inte, Fauci inte har vi inte sagt så mycket om. Och Lödde. Det får ju vara så helt enkelt. Och vi går väl mest runt då sådär. Och i det gör man ju vid jul då. Man ska dansa runt granen och såna här grejer. Och ja. Och som sagt det här med fusionsenergin då. Det är ju som det är. Och storbrand i New York-polisens bevislager. Ja. Är det någonting som är indikator på något kanske, jag vet inte, kan ju vara det faktiskt. Och som sagt, vi har en fantastisk jul att se fram emot, och då menar jag i den meningen att det är fantastiskt att det här sker. Och sen om vi får frysa lite, vara hungriga lite eller vad det än är, så är det någonting vi kommer minnas med glädje att vi gjorde efteråt. För det här som kommer, det här folkbildningsprojektet, måste fortgå. Och vi måste vänta för att den allmänna medvetna medvetenheten ska uppnå en tillräcklig kritisk massa. Så är det. Och det kommer vi aldrig komma undan. Annars är allting meningslöst. Och jag kan faktiskt lova er att de krafter som motverkar den djupa staten, de förstår det där. Det är så. Det är så det är. Och man säger då internationellt sett på Bloombergs sida att Sveriges fasta egendomsmarknad då, eller så att säga fastighetsmarknad. Ja. Det blir för jävligt helt enkelt. Värst är ju. Ja. Det är ju så. Men det gör ju ingenting när det är bland tomtar och troll och sådär. Och ekonomipristagarna då, nödlån till banker är ett skydd för hela samhället, deras förtjänst att banker räddas till nästan varje pris alltså. Ja, vad ska man säga, det är ett missförstånd att banker skapar pengar ur luft, säger man då. Ja, vi har det där alltså.
Ja, jag vet inte. Liksom, det där är lite speciellt. Alltså. Elpriset är väldigt högt nu. Och ja, vad ska vi säga? Det där är lite udda. Sådär. Och som sagt, det här med polisledningen är ju något sådär lite eljest alltså. Och när det berättas om stormaktstidens koppartak och spelas bolero på Nobelfesten, då är det som det är mycket, alltså det är så. Och ja, då för man liksom med sig de här historiens vingslag då. Det börjar lukta liksom, och det är liksom, ja, vad är det lukta för något egentligen? Kanonaffärer kanske, va? Mutor, rotum. Kanske det, kanske. Och det här med stålkanoner, det där är konstigt alltså. Ja. Och tänk det här, Martin han ringde till Stens alltså. Ringde till myntkabinettet där. Hon verkade ju glad och vimsig. Och den här andra löken där som var mer intresserad av penningvärden och kopparhalter där. Han verkar lite mer tveksam. Han verkar inte riktigt så intresserad av artilleri. Och den här lilla detaljen med att bronskanoner pallar med 300 skott kanske. Sen var det hej då med dem. Jag fick man gjuta om dem. Gjuta nya kanoner av dem. Vad jävla bra man var på att göra samurajsvärd i Japan. Alltså. Man skulle kunna säga att i den frågan så skulle kunna lite historieförvanskning kunna. Vem var det förresten som sålde de här jävla kanonerna till Japan? By the way alltså, på tal om gamla förhållanden. När samurajsvärdet blev omodernt alltså. Tänk att de aldrig kom på att de skulle använda den här typen av stål. Klingstål alltså. I kanonerna, det var ju konstigt. Det var ju rätt starkt det där alltså. Den här lamineringen och härdningen. Ja, det var ju liksom lite spännande det där alltså. Det får man säga ändå alltså. Den här breddningen av orben där. Orbit alltså. Ja. Det kan man säga räckvidden va? Det kan man säga. Det var mycket kanoner på den här båten. Ja, konstigt. Ja, det kanske finns förklaringar på det här, hur det egentligen är. De vet ju inte riktigt så det verkar så, men det verkar väldigt osäkert i vart fall. Men, ja, hur som helst i alla fall, den här boleron då. Det var väl så att den här Reinhard Gehlen, han kände väl Tede Palme för mig. Och det här med stålkanoner, det var ju Krupp som kom med det 1850-talet där någonstans. Sådär. Och ändå sprang Krupp till Sverige och gnällde direkt där 19. Jag tog upp tidigare här mysigt alltså. Han sprang dit och gnällde om det här alltså. Ja, och ville att Sverige skulle tillverka. Och sen var ju det där konstiga med Bosch-affären alltså. Carl Bosch högst upp i det där liksom. Han bara, ja men ta. Här kan ni hålla. Ja det här va. Ja, och Krupp också. Ja. Och finansintressena bakom Hitler. Det var ju konstigt det där alltså. Faktiskt, ja. Axelnation, ja. Den svenskkonstruerade snabbskjutande Bofors 40mm-kanonen var den mest använda luftvärnsvapnet under andra världskriget. I konflikten 39-45 fanns Bofors i de flesta allierade och axelnationernas arsenal. Och på alla krigets situation, det var ingen som gnällde. Måste ni beväpna andra sidan som vi krigar mot? Det är ju vi som dör ju om vi dör. Ja, och varför gick man med på det? Det hade man ju liksom... Varför slog man inte ihjäl svenskjävlarna för? När de gjorde så där. Hur kom det sig egentligen att de kunde sälja vapen till båda sidorna och alla såg det? Och ingen gjorde något åt det? Det är ungefär som det med Himmler. Och den där massören. Och Hewitt. För svenska Twitch match. Det som man tog över efter kriget då. Sådär. Men vad konstigt. Att förhandla om avsta Hitler. Med Himmler. Det var ju konstigt. CIA-papper. På det. Ja.
Visserligen ljuger de nu för tiden. Och det gjorde de förmodligen den tiden också. Men några hållhakar var de nog intresserade av att ha. Ja, det kan ha varit så. Det kan ju ha varit så. Konstigt alltså, faktiskt. Ja, jag vet inte. Det där är ju liksom... Det verkar sitta ihop alltså. Faktiskt alltså. Tede Palm, ja. Vad han om IB och sånt där att göra också, va? Det går ju fort fram i tiden så här. Ja. Och Gelens, den här gruppen som man tog hand om där, Operation Paperclip där. Vad heter den? Den här vetenskapsmän, underrättelsetjänstgubbar och såna här grejer. Vad heter den? Va? Bolero? Jaha. Jaha, det var konstigt. Det är lustigt. Ja. Där ser man, ja. Och det ligger en länk till National Archives där. Och jag drog ut de här papperna då i början på 2000-talet faktiskt. Och det var väl inte så jag inte ens då bedömde. Det här kan vi börja berätta om nu, för det kommer alla fatta. Det var inte liksom läge då, om man säger. Opinionsbildningsmässigt läge alltså. Det var, även om jag trodde det funkade med Kryger kanske, i alla fall skulle det vara en del, och det kanske var en, det har varit en del också, vi har kommit dit för gjort, så det är inte det alltså, men lite dumt om det kanske. Ja, måste gnälla lite också. Men sen stängde man ju ner det här National Archives, då kom man inte in där längre, och det finns ju massa grejer om de här förhandlingarna med allierade då, och sånt där som är liksom, ja, man behöver ju inte ens vara. Det är väldigt uppenbart det här med svenska delegationen i Tyskland till exempel, vad de pysslar med. Man gjorde inbrott och rensade arkiv på olika ställen. Jättetjusigt alltså. Jag menar, när man har läst första raden på första sån grej, har man inte fattat det här då, eller räcker med att man bara läser det, så förstår man att det här är någonting som är jättekonstigt helt enkelt. Faktiskt. Och det är ju som det är naturligtvis. Och som sagt, Bolero påstår så här i Nobeltider. Och, eller som Hjalmar Schacht uttryckte sig i ett brev till Adolf Hitler i november 1932 alltså. Och det här är alltså den Hjalmar Schacht som reformerade det tyska banksystemet under ledning av Herr Wallenberg alltså. Det är han alltså som skriver så här, att it seems as if our attempts to collect a number of signatures from business circles for this purpose, your becoming chancellor, was not altogether in vain. Och sen så var det så här också då med den här kruppgubben då, alltså for the period of transition from 1919 up till rearmament, alltså den här interregnumperioden. Ja, Alfred Krupp von Bohlen då har vidtagit vissa åtgärder för att då hålla företagets aktivitet igång när det gäller produktion av fältartilleri alltså. Och ja, i som sagt de här ja, det här med relationen med Bofors alltså, den är inte bara speciell alltså, den måste kallas för hysteriskt anmärkningsvärd. Det där fick man ju sluta med så småningom när folk började tycka att det där ser för jävla konstigt ut. Men då börjar man ju å andra sidan, då hade man ju varit framme i 36 där, då skapade man någonting som heter Svenska Aeroplanaktiebolag. Då hade man tillverkat Junkerbombare istället på licens, istället för Saab har en Junkerbombare i loggan då initialt. Och det är inte sådär jätteotydligt sådär kanske. Men det finns naturligtvis officiella förklaringar till det där numera. Men sett i ljuset av allt det andra som vi också vet. Så nej, det börjar se lite sjaskigt ut helt enkelt, va. Det för att inte säga som ja, farmor skulle sagt. Att det är rent av ludermässigt alltså. Ja, det var ju det. Det är ju så det är alltså. Och ja, det här är ja. Det här var alltså, vad ska jag säga, to a certain extent also beyond the limitation established by the peace
dictate, alltså Versaillesfreden. Alltså det är ju, ja. Det är en speciell sorts prosa för att säga att det var liksom rakt åt helvete mot bestämmelserna, alltså. Mm. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt, kanske. Men vad fan, liksom. Det är som det är nu. Och det ser ut som det gör, alltså. Och jag vet inte. Vi har ju fått upp det här på en nivå nu så det börjar likna någonting, alltså. Så att vi börjar som andel av befolkningen få en överblick värd namnet. Och det gör ju att vi utvecklas ännu snabbare i det här. Men då får vi inte heller glömma nu att se till att vi inte tappar bakom. Vi får snart utse en kökar, alltså. Ja, det är en sån som går sist i militära kolonner, alltså. Och se till att inga ramlar ner i diket av uttråkning, liksom, sådär. Ja, så. Men med det, kära vänner, så anser väl jag att ja, vi har väl gjort det här för idag då. Och det kommer naturligtvis nu några dagar. Det skulle inte förvåna mig att sitta på julafton. Men det kanske jag får göra ändå. Jag vet inte vilken dag det är julafton på. Men det, då gör jag det. Jag ska sitta på julafton om det är så, faktiskt. Det jag lovar. Det ska jag göra. Men ja, jag kan inte sitta i 10 timmar. Men ja, jag ska en stund. Jag kommer säga god jul i alla fall. Ja, med det, kära vänner, så ja, vi får väl hoppas att resten av veckan blir bra. Vi får hoppas att det blir en trevlig pig lördag så här i upptakten till julen. Julspurten, va? Det är inte så. Ja, som sagt, och det finns en lång historia från RT här om ex-Nazis service in of Uncle Sam. Ja, how the US took control of Germany's main intelligence service. Och det här kommer i ryska medier nu, alltså. Och Reinhard Gehlen är ju vad det är här i de här sammanhangen. Ja, han var alltså, jag kan avsluta med det då, han var alltså nazistisk. Eller nazist, alltså, påstår jag efteråt, han inte var så mycket, men ja, sådär. Men han fick vara underrättelsetjänstchef där ändå då. Ja, och sen kom han påpassligt på att han skulle, ja, mikrofilma allting då, så tog han med sig det. Ja, så blev han, hamnade i USA då med världens gäng där, och sen så, ja, när det här var över då, då blev han faktiskt tysk underrättelsetjänstchef. Han hade ju haft kontakt med Sverige redan innan, så det var ju som hand i handske, och vän av ordning undrar om inte Sverige hade inflytande i de här frågorna. Och när det gäller då till exempel det här med Bosch-affären, så finns det ju vissa indikationer på att det fanns svenska företagskopplingar in i den tyska industrin, inte Krupp då, alltså, det fanns lite annat med Bosch och sådär, alltså, bara för att nämna något namn sådär, alltså. Mm. Ja, alltså, fattar man inte nu så fattar man inte nu, och då får man ta och läsa en gång till och tänka lite. Men med det, kära vänner, så önskar jag er en trevlig kväll, och så hörs vi i alla fall senast på fredag. Trevlig kväll.